Hjärtligt välkomna. Lämpimästi tervetuloa. Det är en glädje att hälsa er alla välkomna till höstens intressantaste scenkonstsamtal som vi ser fram emot. Också välkomna till Hanaholmen. På konst- och kulturområdet så har Hanaholmen under många år initierat och samarbeta kring ett antal projekt som har anknytning till scenkonst. Det har gått nu ungefär 10 år sedan vi genomförde en kartläggning av teatersamarbete mellan Sverige och Finland. Och det här ledde till det bilaterala projektet Scen utan gränser, där vi tillsammans med Riksteatern i Sverige koordinerar en lång rad aktiviteter. För 8 år sedan när det här projektet hade slutseminarium så konstaterades att man under 3 års tid förstärkt samarbete mellan scenkonstbranschen i Finland och i Sverige. Vi hade byggt nätverk, skapat olika tekniska innovationer, utökade konstnärliga utbyte och också skapat samproduktioner mellan länderna. Och konklusionen var nog helt entydig. Det lönar sig att samarbeta över gränserna. Avsikten med den här typen av dialog mellan branschmänniskor är att inleda verksamhet som har långsiktiga följder. De kontaktnät som skapades genom de många branschträffar som då hölls har gagnat teaterfälten i båda länderna en lång tid. Dramatikerträffar, ledarskapsutveckling, festivalbesök är så exempel på sånt som har hjälpt institutioner, fria aktörer och scenkonstutbildningar att föra dem både närmare varandra och lära sig av varandra och stärka bilaterala nätverk. Tiden av stängda gränser och institutioner har däremot varit jobbig för branschen, men nu är det tid att ta upp den här tråden igen. I det här sammanhanget så vill jag passa på också att berätta att Hanaholmen och Kulturfonden för Sverige och Finland om några veckor kör igång ett nytt nätverksprogram för kulturchefer i mindre och mellanstora kommuner i Sverige och Finland. 20 deltagare kommer under ledning av Anna Takanen och Erik Sjöström att tillsammans tackla ett antal utmaningar som kulturbranschen idag kämpar med. Det kommer att handla om kulturens armlängdsavstånd, om finansiering, hur vi mobiliserar publik och många andra frågor. För 4 år sedan så träffades nordiska teaterchefer, dramatiker och finansiärer här på Hanaholmen för att tala om hur vi kan utveckla samarbete mellan teatrar och aktörer i Norden i framtiden. Vilken slags produktioner skulle vi satsa på? Vilka var förutsättningarna för att utveckla turnéverksamheten mellan Finland och Sverige? Och också då var det aktuellt med Lars Noréns pjäs Episod, en samproduktion som fick sin premiär i Malmö och som också visades här i Helsingfors på Svenska Teatern. Också då arrangerades ett seminarium kring Noréns pjäs i det här samma auditoriet som vi idag befinner oss. Av förekommen anledning sedan våren 20 så låg ju teaterbranschen plötsligt lågt ett tag. Och desto mer glädjande är det idag att kunna bevittna hur teaterbranschen igen reser sig. Att en samnordisk produktion av Lars Noréns pjäs Solitär, som fick sin urpremiär på Dramaten i januari, nu också kommer att kunna ses i Helsingfors i en uppsättning med skådespelare från Dramaten, den nationella scenen i Bergen, Folkteatern i Göteborg, Riksteatern och Svenska Teatern i Helsingfors och Uppsala Stadsteater är väl lyx. Och att Lars Noréns författarskap, utveckling som dramatiker och regissör har lockat hit idag en så fin publik, det är vi jätteglada över. Så och Hanaholmens vägnar så vill jag både tacka Jocke Tiblin och hela hans team och våra andra samarbetspartner och önska er alla hjärtligt välkomna till författaren och teatermannen Lars Norén samtale. Tack! Tack Gunvor. Jag vill också från Svenska Teaterns sida önska er alla välkomna till det här seminariet som ordnas inför premiären av Solitär som går av stapeln nästa vecka
på vår teater. Välkommen säger jag också till alla deltagare i våra paneler. Jag vill tacka Hanna Holmen för ett mycket gott samarbete kring arrangemangen och rikta ett speciellt tack till dramaturg Anneli Duva och till Maria Lundström som har tillsammans koordinerat det här programmet idag. Men Anneli, din expertis har varit helt avgörande för eftermiddagens program. Stort tack. Svenska teatern, den svenska nationalscenen i Finland, arbetar målmedvetet för att samverka med våra nordiska kollegor. Samarbete mellan de stora teaterhusen i Norden är ett resultat av en gemensam vilja att ha en ökad konstnärlig dialog som leder till en samproduktion för publiken på de olika teatrarna. Som Gunvor nämnde så ser vi skådespelare från 6 institutioner från Sverige, Finland och Norge. Föreställningen Solitär har spelat framgångsrikt i alla länder och uppsättningen blev även inbjuden och spelades i somras på den prestigefyllda festivalen i Avignon. Och salongerna var fulla. Nu står Finland i tur. Samproduktionerna, turnéerna och gästspelen ger åt oss i Helsingfors perspektiv, konstnärligt utbyte och ett bredare klangbotten. Genom nordiskt samarbete breddar vi Svenska Teaterns perspektiv från minoritet till att vara en naturlig del av en majoritet i ett vidare nordiskt sammanhang. Jag hoppas att framförallt ni, bästa publik och bästa kollegor, får intressanta upplevelser och utbyte av våra nordiska satsningar. Nu vill jag ge över ordet åt Anneli Duva som kommer att leda eftermiddagens program. Välkommen upp. Och jag heter alltså Anneli Duva, jag är dramaturg och redaktör på Dramaten numera. Men här i sammanhanget behöver jag också kanske säga att jag tidigare jobbade på Sveriges Radio väldigt många år. Och då som kritiker och kulturjournalist. Så jag har bevakat Norén även från andra hållet och följt hans arbete sedan början på 90-talet egentligen. Och Lars Norén då, född 1944, som gick bort i sviten av covid 2021. Lars Norén med en lång och synnerligen rik verksamhet som poet, dramatiker, regissör och teaterchef. Han var konstnärlig ledare på Riksteatern 1999-2007 och sen var han chef på Folkteatern i Göteborg 2009-2012 tillsammans med Ulrika Josefsson. Och sitt genombrott, det vet ni kanske redan, men det fick han som ung, som poet. Han var bara 19 när han debuterade. Och poesin har funnits med i hans författarskap genom åren. Och förra året så kom den här volymen ut. Jag vill visa den. Jag konkade med mig den nu. Det här är alltså Avgrunden av ljus. Poesi 1962-2016. Ett jättefint urval av hans arbete. Med också en jättefin både introduktion och eftertext av Mikael van Rijs. Som ju är en av de forskare som har ägnat sig mycket åt Lars Norén. Och vi kommer komma tillbaka till den där lite. 2008 så publicerades den första delen av en dramatikers dagbok. Och sen dess så har det blivit 3 delar till. Ungefär 1000, drygt 1000 sidor till och med per volym handlar det om. Och om högt och lågt kan man säga att de dagböckerna handlar. Och ryktet säger också att det är en dagbok till på väg, på stumt utgiven. Och det kommer vi också återkomma lite till i den tredje och avslutande delen idag som kommer efter paus. Och där vi också ska ägna oss lite om åt arvet efter Lars Norén. Och i den andra delen som följer om en stund så kommer det att handla om att arbeta med Norén rent konkret. Både med texterna och med regissören Norén. Och där skulle vi haft 3 deltagare men tyvärr är Stefan Larsson sjuk så han kommer inte vara med idag. Och vi ska nu börja och därför så skjuter jag kanske lite på de här tiderna. Det första blocket är totalt cirka 1,5 timme.
Så att vi tar det lite som det blir här så att ni hinner prata eftersom det nu har varit också inledningar och annat här. Och vi ska lägga en grund, en gedigen sån, hoppas och tror jag, vad det gäller det som då Norén är allra mest känd för, alltså dramatiken. Och med mig för att tala om det så har jag de här tre eminenta personerna här. Susanne Osten, regissör och dramatiker som grundade Unga Klara som blev en världsberömd scen och en banbrytande scen som har betytt oerhört mycket för inte bara svensk teater utan teater internationellt också. Du har varit professor i teaterregi och du är ständigt aktuell får man säga på olika sätt fortfarande. Och förra året så kom Vem tror hon att hon är? Susanne Osten, en självbiografi i tre akter. Och jag konkade inte med den också, men du kanske har gjort det. Kan du visa upp den? Ja. Ja. Och vi har även Barbro Westling som är också då litteraturforskare som har skrivit en avhandling. Lars Norén, dramatiken. Den var inte lika tjock, så den bar jag med mig. Och du är även mångårig både litteratur- och teaterkritiker, så du har ju också följt hans arbete på det sättet. Och Jukka von Böhm som är teaterforskare, lektor i scenkonstens historia på Teaterhögskolan här i Helsingfors. Ja. Och du ska hjälpa till då att ge oss en bild av Norén i Finland. Och det insåg jag ju efteråt, det tycker jag är jättespännande. Det kanske inte är lika nödvändigt inför den här publiken. Men vi ser, det kan ändå hända någonting tänker jag. Att man kanske upptäcker några olikheter eller någonting som är intressant att prata om. Och för att börja då från början så tänkte jag att du ska få vara lite lektor här idag. Du Barbro. För Norén har ju väldigt många faser som dramatiker. Han har ju skrivit många olika sorters dramatik. Och väldigt, väldigt många pjäser. Jag vet att jag har försökt räkna någon gång. Men hur många handlar det om egentligen totalt? Ungefär. Ja, kan du, du får ta en mikrofon kanske där också. Så, mm. Hallå? Mm. Jo, hörs det? Ja. Ja. Hans eget förlag, Bonniers förlag i Sverige, de skrev, kan man tycka, lite nonchalant men säkert ganska sanningsenligt, över 100 pjäser. Och det skrev de för 10 år sedan ungefär. Mm. Jag har gjort beräkningar på publicerade texter och uppförda pjäser. Och jag har hamnat på 150 plus. Mm. Därför sen när jag gjorde mitt forskningsarbete på teatrarnas arkiv och radioteaterns arkiv och så vidare så hittade jag ju utöver det. Alltså pjäser som inte har uppförts men som är färdigskrivna så att säga. Så att vi har att göra, om jag hade släpat med mig de här, hans senast utgivna Terminal och Samhälle, de uppgår ju till gemensamt till över 3000 sidor pjäser. Och då är det bara det första decenniet på 2000-talet. Mm. Så jag vågar inte säga om Strindberg har gjort mer, men jag skulle utnämna honom till Sveriges mest produktiva dramatiker. I alla fall. Mm. Som du säger ju, det är väldigt många, det är inte en person som har skrivit pjäser som hela tiden gräver djupare i samma sak, utan det är verkligen ett otroligt dynamiskt dramatiskt författarskap. Och han har också själv dramatiserat, nu är det dags, nu gör jag något annat. Det är liksom som att han har nästan tömt en typ av miljö, en typ av vad ska man säga, dialogtyp, och tömt den genom att skriva sig igenom den och sen dags att göra någonting annat. Nu är det detta som intresserar mig. Och den stora öppenheten för att gå vidare tycker jag är det som är ett av hans kännetecken. Men nu, jag ska bara säga någonting om den här utvecklingen, för det är ju omöjligt att på kort tid fånga in den här stora mångfalden. Men som jag ser det så är det en utveckling som börjar i att han säger hej då till poesin. Vilket ju sker som en dramatisering nästan. Han talar om, jag är färdig med poesin, jag hatar jaget, jag vill skriva om de andra.
och jag vill lära mig att skriva dramatik. Och observera att då står han på höjden av sin bana som poet. Han är hyllad i alla tidningar. Man säger att han är en av de främsta i sin generation. Och då ger han det här beskedet på höjden. Jag tänker börja med något annat. Och det i sig är ju ett otroligt spännande moment hos en författare. Men sen börjar han då, som jag ser det, i det lilla. Han börjar den egna självbiografin i familjen. Han börjar i förhållandet, parförhållandet och vänskapskretsen. Han skriver lite, skulle jag vilja påstå, ut med sin egen biografiska axel. Men vidgar det till andra familjer, borgerliga familjer, familjer med vuxna barn, teaterfolk, kulturmänniskor. Överhuvudtaget gör kretsen större, men hela tiden stannar de i samma tid och rum. Alltså det är, vad ska man säga, ett slags naturalism, men en mycket äventyrlig sådan. Sen, och han skriver om de borgerliga familjerna, det sa jag. Och sen är det som att han gör slut med det här. Han publicerar ett stort antal pjäser och kallar dem för de döda pjäserna. Och där ingår då de här borgerliga pjäserna och så vidare. Och öppnar sig då mer ut mot samhället. Han skriver om människor som befinner sig på öppna platser, som inte känner varandra, som inte har någon historia tillsammans, som är hemlösa, som vistas på institutioner, som är i utkanten, som man brukar säga om människor som inte är så definierade i samhället. Och sen ytterligare ett steg, går ut och skildrar tillståndet i världen och i tiden och i den ett tillstånd som är mera universellt, kan man säga egentligen, och tidlöst på sitt vis, men alltså som har lämnat tiden och rummet, som är på en mer odefinierbar plats. Och jäklar vad det här var. Ja, men du behöver inte, vi kommer återkomma. Det blir, men man får en sorts idé här. Och samtidigt är det så att din avhandling, och det är lite spännande, att det är fokus på Norén i samhället mer än bara på dramatikern, alltså textpersonen. Och du skriver, vilket är ganska talande, om hur man på 80-talet kunde se en Norén och då vara samtida, alltså i motsats till att gå på teater och vara omodern, gå på teater i största allmänhet. Vill du säga någonting kort bara om det? Alltså... Ja, det ska jag försöka göra. Ja. Nej, men alltså, teatern är ju ett specialintresse i Sverige i alla fall. Det är att vara verkligen högkulturell att gå på teatern och anses lite mossigt, skulle jag vilja säga. Och speciellt den tiden när Norén slog igenom. Så att när han kom med sina Natten är dagens mor, En fruktansvärd lycka och Underjordens leende, så var det ju som ett bombnedslag på teatern. Va? Vad var detta? Vad handlar detta om? Det var ju någonting han bröt ju in som en bulldozer in i det här dammiga rummet, som fördomar kanske, men det, och då. Och dessutom var han ju då, för han framträdde ju då till en början, han var en väldigt cool person. Och det blev någonting som blev legitimt att gå på teatern. Det var inte längre dammet. Har ni sett den senaste Norén? Åh, herregud vad, vad de var bra i den pjäsen. Mm. Så och svensk teater var ju lite i, vad ska man säga, lite i bakvattnet av en mer insomnad, samhällsengagerad teater. Det var liksom smörgåsbordsteater, ingen speciell riktning. Så det var, svensk teater behövde verkligen Lars Norén också. Men det gick ju inte spikrakt, för dramatikerdebuten var på Dramaten 1973 med Förste slickaren. Och den blev ju extremt sågad. Det var verkligen en skandal. Och det skrämde på sätt och vis bort honom från teatern. Och han kom tillbaka, han skrev radiodramatik och sen kom han tillbaka till Dramaten 1980. Då gjorde man Orestes, det var Gunnel Lindblom som satte upp Orestes då. Och sen, det som var hans verkliga genombrott på teatern, det var egentligen, det var ju du som gjorde det, Susanne Osten. Ja. Ja, och det...
Du satte upp två pjäser tidigt i 80-talet. Ja. Ja. Mm. En fruktansvärd lycka under jordens leende. Ja. Jag kommer att prata svenska och jag hoppas ni hänger med. Jag brukar bli väldigt snabb. Men jag skulle vilja säga att jag har ett långt finskt kulturellt förflutet. Jag blev nordist här på Hanaholmen med Vivica Bandler. Vivica Bandler var den som gav mig möjlighet att arbeta i Stockholm och få en ny teater, Unga Klara. Jag har sett otroligt mycket finsk och svensk finsk teater. Jag har rest fram och tillbaka för att hämta inspiration till mitt teaterarbete. Och jag har undervisat på teaterhögskolan, både svenska linjen och finska. Och jag är väldigt förtjust i att just få prata om Norén här. Några saker ni kan höra mig prata om i det som jag försöker säga är: jag vill tala om processen, och det gäller inte bara Norén, i teatern. Och jag vill tala om naturalismens problem hos Norén och i teatern. Och jag vill prata om den stora humanisten Norén, trots. Nu måste ni tänka er, 1980 i Sverige. För mig är det poeten Lars som skrev: jag är tempen i tidens röv. Hänger ni med? Översättare. Temperaturen i tidens röv. Och det är ett 60-talsuttryck. Han var för oss unga, jag är född samma år som han, också en tidsmarkör. Och så får ni tänka er att teaterklimatet var både progressivt och konservativt. Det var på alla sätt. Men det var inte som nu. Han var ingen Norén. Han var en nobody. Han var en lyriker med prestige. Han skickade in ett kladdigt manus med kaffefläckar till Stadsteatern. Någon skärpt dramaturg finns det ju alltid som räddar teatern, som fiskar upp det här och säger: idag skulle det här manuset inte bli läst eftersom det är datoriserade kopior som gäller. Men han och försöker få någon att sätta upp det här och läsa det. Omöjligt. Jag läser det. Jag tänker: åh, en samtidspjäs. Och sen blir det ett samarbete. Men den avsky och det äckel och det motstånd som mina kollegor då visade i idébehandlingen av manuskriptet är så intressant. De sa: vilka är de här människorna? De är ju avskyvärda. Och jag måste säga så här: ja, men det är sådana som jag. Det vill säga att jag kände ju igen mig. Det är ju så enkelt som teaterpubliken är. Eller hur, teaterpubliken? Om man känner igen sig så blir man berörd. Och jag var väldigt berörd av det här. Så att jag sa: jag gör den. Och då måste jag säga om processen att jag jobbar med referenspublik. Alltså jag bjuder in människor och tar reda på hur de reagerar och vilka erfarenheter de får av texten. Och det är ett långt dialogarbete. Så det underkastade jag texten. Och jag satt bredvid Lars, och vi kommer tillbaka till det, och intervjuade honom om varenda replik. Vad menar du? Vad syftar du på? Om du nu säger att hon ljuger här, men hon vet inte om det, hur ska vi kunna gestalta det? Och så vidare. Så att det var research into the bones. Och han var väldigt intresserad och lite rädd för det här konstiga som jag kom med. Att bara släppa in publiken så långt in i verkstaden. Och han vankade fram och tillbaka. Men han tog alltid reda på, har jag fått reda på efteråt, vad referenspubliken hade sagt. Han kände folk som var där. Så han intervjuade dem. Vad hade de sagt? Han var nyfiken. Men blyg. Och sen så gjorde vi det där. Och det var ett krävande arbete. Det som jag tycker är väldigt viktigt att säga, som jag sa till repertoarrådet då, 1980, att jag tror att allt det här hatiska pratet som ni reagerar på, det är avlyssnat. Det är tidens sätt att tala. Men det är också en optimism
att här är det en humanist som talar. Han tror på språket trots att de använder det för att också racka ner på varandra. Det är ju två par och ganska mycket tabu. Och så tänkte jag, hur ska ni förstå hur det här slog ner i samtiden? De tyckte ju att det var chockerande relationer. Och vad var det för relationer? En alkoholiserad man som vill ha barn med sin unga kvinna. Och de går hela tiden och väntar på att det här provet ska framkallas. Är hon gravid eller är hon inte? De bjuder hem två vänner. Mannen som då vill ha barn, är kär i sin kvinna, blir under kvällen jätteförälskad i den andra kvinnan. Otroligt mycket våld utbryter. Ganska mycket komiskt våld, tycker jag. Men de bråkar och de slåss. Och det slutar med en otrolig kärleksscen mellan mannen som överger sin hustru och den andra. Det här var så chockerande intressant. Och då tänkte jag, idag tycker man inte det är någonting. Det här är ju varenda såpa är så här. Det är liksom, försök föreställa. Så tänkte jag, hur ska ni fatta det här? Har ni läst den här? Detransition baby. Det handlar alltså om en man som har varit kvinna. Just. Och levt med en man som har varit kvinna. Två transor. Hon, den ena, Reese, vill ha barn. Han vill inte, hen vill inte ha barn. Går tillbaka. Detransition. Blir man igen. Gör en ny tjej, en icke-transa med barn. Vill inte vara far. Går tillbaka till sin före detta flickvän, Reese, och säger, vill du vara mor i en triangel? Ja, men det är ganska chockerande. Det är i alla fall väldigt, väldigt svårt att hänga med nu. Det så nytt var liksom det som jag försöker säga. Det var nytt på ett sätt som, va? Man försökte hänga med de här svängarna och det var uttalat. Det var liksom chocken. Våra relationer var under omförhandling. Och det var rätt mycket uttalat verbalt våld mellan makar. Och de kvinnorna går inte för hackor. I de där två första pjäserna jag jobbade med är kvinnorna monstruöst verbala. Verkligen motståndare. Och mannen är ett offer i båda de här pjäserna. Eller en patriarkal sorgsen figur på något vis. Men kvinnorna är vitala. Susanne, du skriver ju i självbiografin så står det just att ni möttes, alltså du och Lars Norén, i detta tema, alltså kvinnors och mäns tragiska övergivenhetskänsla och omöjliga längtan efter varandra. Ja, det är en litterär omskrivning av att aldrig möts de två, men de slåss och slåss och slåss. Och i det såg jag någon slags optimism, att de trodde ändå på språket. Och det är ju ett fantastiskt språk. Sen var jag väldigt förtjust i din avhandling när jag läste den, det oavslutade. Att det stora, det finns ju ett citat som jag gärna läser, ja, i MTS. Mm. Som säger vilken enastående betydelse han hade på mig. Och jag tror att jag hade en viss betydelse för honom. Eftersom han var sån extremt naturalistisk tänkande. Film var ju det viktigaste för honom. Film och riktiga materiella saker, en materialitet i fråga om möbler och textilier och omgivningen. Och han ville ha just den möbeln, just den cykeln. Han var extremt intresserad av verklighetens yta, naturalismen. Och jag var inte det. Så det blev en batalj mellan mig och honom, där jag ville lyfta fram poesin, det absurda, krockarna, överdriften, teatraliteten. Och så det var väldigt produktivt, tror jag, för båda. Eftersom han är lyriker och skriver såna lyriska scenanvisningar så att man tvingas till ett annat tänkande som regissör. Det går inte bara att sätta dem i en soffa, den rätta soffan. Mm. Utan det finns mer. Och det skriver han också. Så det var en sån... Men det var det ena, att naturalismen var ett spel mellan oss där jag drog åt mera expressiv, lyrisk fantasi. Och kan vara rädd för överdrifter och teatrala grejer. Mm. Och mer om det kommer sen. För att jag jobbar ju nu med
någonting som att göra Norén nu, det är att kämpa med alla stereotypa föreställningar om Norén. Norénjul, Norengräl, Norén död och sådär. Nu får man ju sopa klischéerna undan för att se vad är verket, vad är texten. Han har ju gjort 150. Precis, det fanns till och med en kaffereklam såg jag, alltså just för Skånerost, där som löd, vem är mörkare än Lars Norén? Precis, så när man, ja, när man säger så här, jag ska sätta upp en pjäs av Lars Norén, så har ni redan färdiga bilder av vad det där kan bli. Och det kämpar jag med nu i en uppsättning av en pjäs han skulle ha gjort själv. Han blev en så småningom väldigt fin regissör. Mm. Han lärde sig så att säga även det teatrala språket och gjorde väldigt lyriska saker också och vidgade sitt scenspråk. Men det som var viktigt var att vi med en gång fattade. Mm. Här var Strindberg, alltså en glöd och ett flöde. Så vi anmälde oss till honom och sa, vi kan spela alla dina pjäser du skriver. Men han var redan, hade andra planer. Ja, precis, han så vi blev inte hans, utan vi gjorde annat. Men Susanne, jag ska bara, för det här är jättespännande. Vi ska bara, vi tar lite runda här bara. Ja. Nej, men jag tänkte, du hade, för jag har bett er alla ta med något citat idag. Och du kan väl ta, för du har ett citat, ja, från Underjordens leende. Jag tar det citatet, ja, av. Ja. Som, det är alltså, för att ni ska förstå det och tolkarna hinner kolla upp vilket citat det är, så är det här en koreograf det handlar om. En koreograf som har en psykos efter att ha fött ett barn. Så på scenen hade jag placerat barnvagnen. Och för mig så är det här med barnperspektivet inte alls bara barnteater, utan det är ett maktperspektiv genom alla mina uppsättningar. Så det här kommer att bli ett sånt central text. Agneta Ekmaner som tolkade Helena, koreografen, gjorde också en oförglömlig föreställning om henne. Så hon är med mig nu när jag läser på ett helt annat sätt. Intrycken kommer emot mig som om jag stod försvarslös på en motorväg. Och om jag gör ett felsteg dör jag. Alla säger något och förnekar det. Människors hållning och åtbörder. Se på dem när de kommer gående eller bara står stilla. Man kan läsa allt om vilka de är. Vem som skrev boken. Hur de hade det när de var små. Alltså mot vilken vuxen de är riktade. Och hur svaret blev på deras vädjan. När de går emot någonting skrämt, blygt, undrande. Ja, tillitsfullt också. Då ser man hur deras pappa eller mamma bemötte dem. De kan stå så här. Visar med handen. Fullvuxna. Alldeles omedvetna om det. Som om de fortfarande ropade. Och bara var 70 centimeter stora. Mm. Mm. Det är en underbar text. Som ser med medkänsla på de mest gräsliga personer som man skildrar. Men jag vill bolla tillbaka till dig, Barbro, för en sak som du också skriver om är att även kritiken då förändrades av Norén. Att kritikerna blev på något sätt tillät sig att bli personligen berörda på ett sätt som de inte hade gjort tidigare. Var det så verkligen? Ja. Jo, det var det faktiskt. Jag har ju studerat det där. Och dina två uppsättningar, Susanne, det slog ju ner och folk var väldigt, som du sa, arga och så vidare. Mm. De pjäserna som han också fick sitt genombrott med, Natten, dagens mor och Kaos och grannen med Gud. De var ju mera, vad ska man säga, mer traditionella i en mening. Eller utspelade sig inom traditionen. Och, men det som hände där var ju då, vänta, vad var frågan? Att kritiken förändrades. Ja, just det. Mm. Och det var ju väldigt närgående då. Mamma, pappa och två söner. Och samma mekanismer som du beskriver i de här parförhållandena. Alltså att man är otroligt rå mot varandra. Man är otroligt öppenhjärtig. Man är otroligt elak. Men också lika mycket en stark längtan efter att bli bekräftad. Efter att få känna den andres uppskattning och kärlek.
Och de, det kraftpaketet där, det gjorde ju att sitta och konfronteras med det i en naturalistisk form då. Det gjorde att kritikens väggar, eller vad ska man säga, förväntning, konventioner rasade. Och vid den här första urpremiären som ägde rum i Malmö i regi av Göran Stangerts. På Natten är dagens mor. På Natten är dagens mor, ja. Som blev genombrottspjäsen. Då är det. Då recensenterna gav i gemensam kör uttryck för detta enorma personliga tillägnarna. Så att någon i Svenska Dagbladet beskrev gott hur han har gått och sparkat löv i parkerna i Malmö. Och det kan man märka nu också, att den personliga tillägnan och den vittnesmålet om att ha blivit så berörd, det har lite grann gått tillbaka i takt med att också Norén har blivit mer, vad ska man säga, inte så känslomässigt sprängstoff på det sättet i sina senare pjäser. Nej. Så det var ett ögonblick där det stod och darrade när den här nerven träffades. Men då vill jag också nu vända mig till dig, Jukka von Böhm. Vad säger du, är det någonting som förvånar dig när du hör det här? Jag skulle kanske säga att, kan ni höra mig? Ja, eller jag kan. Ja, ja eller nej. Ja, okej, vi kan byta. Okej, nu kan ni höra mig. Ja, efter två så otroligt personliga kommentarer skulle jag kanske först säga att egentligen Lars Norén beskrev sig som outsider, och kanske är också min perspektiv lite som den som en outsider. Och jag tror jag är född år 1983, och Noréns genombrott i Finland var år 1984. Så jag kommer inte ihåg alla nyanser och detaljer om när det hände. Så min perspektiv är en av teaterhistorikers. Jag är intresserad av Norén som en fenomen, västerländsk teaterhistorisk fenomen på 80- och 90-talet. Det mesta också för det här evenemang, också när jag tänkte att några kommentarer av Noréns reception i Finland ska vara intressant, var det kanske i början var det lite svårt att bara hitta material, allmänna kontextualiserade texterna om Norén. Så jag gick till Teatermuseets arkiv och läste igenom kanske ett hundratal av recensioner. Inte alla, men om att skapa ett slags helhetsbild av några viktiga händelser. Till exempel början, jag tror att i Finlands Norén-receptionen år 1984 var jätteviktigt, eftersom det började så snabbt, och om man kan tala om kanonisering kanske det, eller så kan man säga att det var precis att efter år 1984 var Lars Norén redan känd i Finland. Så det är ungefär samtidigt som i Sverige, för det vi inte hann säga nu är ju att det spelades då först i Malmö var det premiär på Natten i dagens mor, och sen så på Dramaten samma år, och året därpå, eller om alla tre var samma år, på Göteborgs stadsteater. Och i Göteborg, ja, och i Göteborg gjorde man även Kaos är granne med Gud också. Man gjorde båda så man kunde se dem. Och den gjordes ju även för tv, och det var en sån där uppsättning som nästan, alltså otroligt många, det var faktiskt miljontals människor som såg den. Så det har ju, och många av hans tidiga pjäser gjordes ju för tv när det fortfarande fanns tv-teater, vilket har en betydelse för det totala genomslaget såklart. Ja. Jag tror att första pjäsen var Mordet att döna med tillsammans fyra uppsättningar i Finland, i Vasa, på Lilla teatern, och också ett år senare i Riihimäki och så vidare. Men jag tror det var kanske spännande att det var inte bara finlandssvensk teatrar som var intresserade av Norén. Kanske som har tidigare varit, om man tänker finska och svenska kulturinflytande, att det är den svenskspråkiga som kanske är intresserad och kanske börjar att spela någonting. Men jag tror det var olika lilla scener, till exempel så i Vasa och i Riihimäki och så vidare, så receptionen i början var divers på det sättet. Du hade kanske ett citat där också. Det var från en Modet att döda. Jag har en citat, men jag tror sen skulle vi det också
generationsfrågan. Jag kan ta fram den här citatet. Det är inte direkt av... Det är om Norén. Men av Erik Pöysti. Från en tidning. Och det var hans regiarbete om modet att döda på Lilla teatern 1984. Och citaten är att det är ett triangeldrama där flickan används som tillhygge. Kvinnan är utnyttjad. Det är inte alls 80-talsbilden av kvinnan. Och varför först, jag är också teaterhistoriapedagog och jag läste för 2 eller 3 dagar sedan modet att döda finska översättningen. Och jag tänkte, hur skulle det se ut om jag skulle ha en genomläsning med vår 20-någonting studerande så att inte kontextualisera, bara nu ska vi bara läsa den här texten genom och efter det har ni några kommentarer och jag är riktigt väldigt säker att de första kommentarer var först att varför en sådan kvinnobild och en annan kommentar att varför skulle vi vara intresserade av Wittmans personliga problem eller patologier eller, eller så kanske om att kanske så det också hur och det är också historikers synvinkel att kontexter förändrar sig. Nu har jag kan märka det i min vardagliga arbete alltså hur man diskuterar om traditioner och så men också jag ska bara en parentes för jag undervisade på Dramatiska institutet i Stockholm och lät de här eleverna se just den tv-version av Modet och döda som finns den svenska och det var precis samma sak, de tyckte att det var så gammalt alltså det var för dem, det var helt bortom liksom förståelse på något sätt Jag hade ju en upplevelse, jag var ju här när Jussi Parviainen var jättestor här i Finland. Kommer ni ihåg honom? Jo. Ja. Och då han släpade döda kvinnor över scenen hela tiden. Och då jag var aktiv feminist och är fortfarande. Vi var så förbannade så vi gjorde ett nordiskt seminarium som med massor av roliga inslag där jag också inbjöd Jussi Parviainen och komma när han skulle utsättas för vår kritik som var just det där. Att vad är det här för kvinnosyn? Och det var en andäktig publik som såg honom i Finland då. Det var det här 90-tal? Ja, 90-tal. Jo. Väldigt välklädd, tyst publik som tittade på döda kvinnor som släpades fram och tillbaka över scenen. Och det kan ju verka, det är skönt att det där är över. Men verkligheten är ju inte över. Utan moden går. Men det som ni inte haft i Finland, vill jag bara kasta in som här. Ni har inte haft någon barndomspsykoanalytisk period som svensk teater hade. Alltså hela den där förståelsen som jag kunde mobilisera, trots att jag var då militant feminist, var psykoanalysen, att det här är ju ett symbolangrepp så att säga, verbalt. Ja, förutom att de slår på varandra så talar de sina aggressioner. Och att det var mera någonting, när jag jobbade med Lars så var det här någonting självklart för oss som hade gått i psykoanalys. Men också hela diskussionen om den inre världen och den yttre världen i det verbala. Jag gissar att det inte är samma i den finska kontexten. Ja, jättesvår fråga måste jag. Det jag tänker kanske Noréns arv, kanske precis en psykoanalys som du tog fram. Och jag har också läst något om den tyska Norén-receptionen. I Tyskland är Norén kritiserad som vulgärfreudisk på något sätt. Att jag tror det är mer allmän åsikt. Och det är också om man läser igenom olika kritiker som är mest jättepositiva i Finland. Men också är det alltid det här att det är psykologisk eller psykoanalytisk analys är lite svag på något sätt. Eller lite utan kanske. Det kan vara kulturskillnad. Men också på andra sidan finns det också kritiker som säger att det här till exempel det som du nämnde Jussi Parviainen jättedirekt stilat eller Frank Castorp på Folkbühnen också denna 90-talets aggressivitet så att här i Finland
finns det egentligen inte så kultiverat scenspråk än i Sverige. Det var också en annan diskurs kanske. Kanske också man problematiserar. Ja, man. Vi ska ta gemensamt. Ja. Precis, det är ju skillnad hela tiden, både det han gör och samhällsklimatet som ju då alltid speglas i det han gör. Men jag tänkte nog ett par punkter som är viktiga att vi bara har med oss här innan vi bryter den här grunden. Så är det ju dels personkrets som spelades 1998 och som är en lång pjäs som skildrar de utstötta, alltså de på samhällets botten, knarkare, hallickar, prostituerade, psykiskt sjuka, och som pågår och pågår. Norén regisserade den själv, den spelades både på turné med Riksteatern och på Dramaten, och den blev ju extremt betydelsefull på massa olika sätt. Du slutar din avhandling där, Barbro, egentligen. Kan du säga något om det? Varför du har valt det som din slutpunkt? För du beskriver det som en nollpunkt i författarskapet. Ja. Jo, men jag ville undkomma att skriva om 7-3 nämligen. Det var den här pjäsen som Norén gjorde med interner som satt på fängelse och som när de hade spelat sista föreställningen så bröt sig en av internerna, gjorde ett rån och två polismän mördades. Och de här internerna, Norén blev uppsökt av dem och han åkte iväg till fängelset. Dagen efter han hade haft premiär på Personkrets 3.1 och alla hade prisat denna och det var en stor succé. Så var han på väg till nästa projekt och det var det här på Tidaholmsfängelset. Och jag skriver om den 7-3 i början för att egentligen är det ju där allting bryts. Alltså den här enorma kontakten mellan publiken, kritiken, Norén. För där sätts allting, där går Norén i många mening för långt. Han låter dessa interner stå som sig själva på scenen och uttala sina nazistiska sympatier. Han kommer med texter till dem som han har jobbat med och de får sitta och säga nej, det där vill jag inte säga. De svarar inte, när han försöker psykoanalysera dem och be dem att prata om sin barndom så säger de nej, det tänker vi inte göra. Och så på något vis så ger han upp sin dramatikerroll och det hela leder ju till efter de här föreställningarna som genomförs utöver då att detta händer i verkligheten med polismorden och rånet, så leder det ju också till att det finns ingen text kvar. Alltså de delar upphovsmannaskapet och Norén vill heller inte att någon text ska, så han är alltså en framgångsrik dramatiker, men detta projektet slutar inte med någon text. Mm. På något vis så tycker jag då att efter Personkrets 3.1 så där finns en text. Det var hans öppnande ut mot samhället. Sen återvänder han ju, menar jag, varje dag nästan till en nollpunkt i sitt skrivande. Det är den här dagboksprincipen att liksom. Han skriver ju också sina manus på det sättet att han daterar dem som en dagbok. Alltså att det är en dagbok för scenen. Men jag tyckte att det var en lämplig punkt att sätta där. Mm. Men, och det är ju jättesvårt. 7-3 är väldigt svårt att prata om. Det är en oerhört fortfarande sårig och laddad händelse. Men har ni någonting, eftersom det ändå är en sån viktig punkt? Ja, Susanne? Ja. Jag tycker det är jätteviktigt att prata om 7-3 och det är inget farligt. Det är ju det är ett försök att göra dokumentärteater med det värsta. Mm. Och sen hände det där som ingen hade kunnat förutsätta som en naiv teaterperson. Att de faktiskt lurade honom och mördade. Men jag inbjöd Lars då till Lars, som jag fortfarande är med honom, till Dramatiska institutet. Och mina dramaturgelever har ju gett feedback lite senare att det var ett vansinnigt spännande möte, för att jag frontade honom då
och sa att vad är det här att inbjuda nazister? Och jag hade sett ett genrep eller något, så att jag ringde honom och sa, kan du inte komma och prata med mina studenter? Och då hade han inbjudit en av de här unga nazisterna. Och det var jag ju chockad över att han hade gjort. Som han då kände vänskaplig, ja, beskyddarinstinkt för. Medan det visade sig att de var mycket mer lömsk. Det var mycket mer lömskt våld än vad han kunde föreställa sig. Men då satt vi där och diskuterade på det här sättet. Pjäsen och projektet. Och Lisa Langset, som är filmregissör och som var där, säger att det här var den viktigaste dagen i hennes liv. Där hon fick se liksom två helt olika utgångspunkter diskuteras. Mm. Alltså, är det här rätt projekt? Och han pratade väldigt väl om sitt projekt och vad han ville med det. Och jag som var kritisk. Mm. Och att det är så oerhört viktigt att komma ihåg att vi får inte låta bli att diskutera de här grejerna medan som pågår, istället för och våga mycket mera. Jag hade ju ingen som helst insikt om vad som skulle hända. Jag bara gick på min magkänsla att är det här rätt sätt att göra med fängelseinterner? Mm. Eftersom jag hade jobbat med dem. Ja. Så att, ja. Men Jukka, gav det där, talade man om det även i Finland? Skandalen kring 7-3 eller händelsen kring 7-3? Ja, jag vet att det var år 1997 eller 9. Nio. Ja. 99 kanske. Svårt att säga, men jag är säker att kanske om här finns någon som kanske vet lite mer om 7-3. Men jag tror det är intressant att göra en aspekt i Norén som kanske kunde tala om det lite senare. Men om du, som du har sagt, att ni har talat om Noréns naturalismen eller så kallad psykologisk naturalismen, är hans förmåga att tillämpa olika avantgardistiska aspekter eller olika performativa aspekter. Och jag tänkte bara om när jag läste din bok om Norén och händelser kring 7-3, att det var precis, det var Kriston, det var frågan om tidsandan, och det var Christoph Schlingensiefs Hamlet i Zürich 2001. Och det var också en skandal eftersom det var han arbetade med, jag tror det var också fångar eller brottlingar också med neonazistiska eller neofascistiska åsikter, och det var jätteproblematiskt också på det sättet, och det spännade hur olika inflytande alltid speglar, och det var nästan hände parallellt, tror jag. Precis, vi ska släppa upp nästa. Vi kommer alltså återkomma i tredje delen, så kan vi återkomma till saker. Vi kommer också släppa in i slutet, släppa in er i publiken om ni vill ha frågor. Så att ni vet det, så skriv upp om det är någon fråga som ni undrar över. Men allra sist, Barbro, hade du med dig något citat också? Så kan vi sluta den här första delen med det. Och det är ett citat som inte alls har den här spekulativa och sensationella, utan det är ur är det kaos eller, vänta, ursäkta, någon av syskonpjäserna. Ja, jag ska säga det är faktiskt ur Natten, ja. Så det är en tidig pjäs, den har ju faktiskt 40 år på nacken då. Det är pappan som sitter och pratar med sonen på natten. Och det är den alkoholiserade pappan och sonen som är mentalt mycket labil. Och det är mycket sent på natten. Sätt dig ner och prata en stund. Nu när vi är ensamma. Om vad då? Vad som helst. Jag har ingenting att säga. Nej. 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 Vadå nej? Nej, du vet ju själv. Vi har inte haft det så lätt. Varför jag valde det där. Det är för att det är så otroligt alldagligt. I språkbitarna som det består av. Men det är ändå den här mänskliga kommunikationen som vibrerar av så mycket annat. Och jag tycker också att det tar fram det här med
hur nära Norén lyckas skriva talet och också hur nära han lyckas skriva skådespeleriet. För jag, vad en skådespelare, två skådespelare kan göra av den här scenen, det är ju, det blir ju ofta ganska makalöst. Ja. Fantastiskt, jätte. Och en sån brygga när vi nu ska bjuda upp regissör Sofia Adrian Jupiter och skådespelare Irene Lind. Som... Tack så mycket så länge. Så, välkomna upp på scenen. Sofia Adrian Jupiter, numera, du har tidigare hetat bara Sofia Jupiter. Yes. Ja, precis. I och med Solitär som du har regisserat, så har du regisserat totalt 7 av Noréns pjäser. Och ja, alla utom en har faktiskt dessutom varit urpremiärer. Yes. Och då tänkte jag börja med den här lilla frågan. Varför har du blivit kvar hos Norén? Ja, den frågan är ju, kräver ju ett svar. Nej, men det är ganska enkelt. Det är två saker. Det ena är att Lars hade, tyvärr, eller hans texter har en sån otrolig, det här att lyssnas av språket. Alltså det finns ett språk. Det finns ingen som Lars som kan skriva fram karaktärer och situationer. Nu för tiden, och de flesta av dem jag har regisserat, eftersom jag har regisserat dem senare då, eftersom de har varit urpremiärer hela bunten. De har ju inte någon egentligen personteckning överhuvudtaget, utan rollerna heter 1, 2, 3, 4, 5, 6, som i den sista Solitär här, eller de heter A, B, C, D, E, F, G och så vidare. Man får ingen ledtråd till om det är en kvinna eller man i liksom rolllistan, utan det får man utforska när man läser själva replikerna. Vi vet inte någonting om yrke, vi vet inte om, det står liksom inte Louise 40 år, mamma till Bertil 23, alltså sådär, utan det finns inte, det är bara repliker. Och det innebär ju att han på riktigt, för att bli otroligt pretentiös, när ordet blir till kropp, som det står i Johannes evangeliet, det är då det händer. Alltså det är när en skådespelare eller flera stycken skådespelare i en situation läser texten och man börjar jobba med det, som det blir till. Och det är ju såklart helt fantastiskt för en regissör. Alltså vem vill, det är som att simma i ett underbart hav med Marel. Alltså det bara händer saker hela tiden, och det är fantastiskt kul att arbeta med det. Mm. Det är det ena. Det andra anledningen är hans enorma, som det var inne på tidigare här, hans enorma ömhet och kärlek till sina karaktärer. Och sin vilja, som jag menar är politisk på ett väldigt personligt sätt. Han vill påverka folk. Han vill tala om för oss människor varför folk beter sig som de gör. Han vill att vi ska förstå. Han är en sann humanist på det sättet, att han bedömer handlingar som onda, men aldrig människor som onda. Och att jag uppfattar ju våran gemensamma, mycket av det som är våran gemensamma uppgift, som att genom den här identifikationen som alltid förhoppningsvis uppstår mellan scen och salong, få en publik att se på sin nästa på ett annat sätt. Och den kombinationen av språket och kärleken till människan. Mm. Den har ju, ja, det är därför jag fastnar. Och det är därför jag är så oändligt, oändligt sorgsen över att det inte kommer fler nu. Det finns några, eventuellt i olika former. Men det tar ju slut nu. Och jag menar, den här samtiden vi lever i behöver verkligen fler pjäser av Lars Norén. Mm. Så det sörjer jag oerhört. Men det är också därför jag fastnar, och det är därför jag tänker fortsätta att gräva i byrålådorna. Mm. Och Irene Lind, ja, välkommen, ja, även du. Du är skådespelare. Tack, tack. Ja. Och du har varit med, man ser dig på affischen där. Ja, jag har varit med i Solitär, ja, hittills, ja. Även om du nu, några skådespelare har inte kunnat fortsätta. Nej. Under den här långa turnén och allting. Så du är en av dem. Men du har ju också en jättelång Norén-historia. Du har spelat Norén. Ja, lång vet jag inte om den är, men jag kan tala om, jag har varit med. Det jag började, den första pjäsen som jag var med i var Höst och vinter.
Det är en av de här familjedramerna som dock inte är, som är den borgerliga biten kan man säga. Först arbetade han ju med. Sen har jag varit, även spelat i Natten i dagens mor, som var den första. Och sen har jag varit med på tv och spelat en pjäs som heter Hebriana, som också är en sorts familjedrama. Och en pjäs som han själv regisserade som heter En sorts Hades. Och det är en mycket märklig pjäs som på något sätt föregår lite av det som har kommit senare. Han hade då inte övergivit familjedramerna riktigt än. Och sen var jag med i någonting som var ännu märkligare, nämligen Stilla liv, där vi inte sa ett enda ord. Det var bara bilder vi bara visade upp. Och så Solitär. Mm. Naturligtvis den senaste då. Men det som var fantastiskt, för som skådespelare, jag är ju så pass gammal va, så jag var ju med då när det började. Det var att de här pjäserna man fick i sin hand, ofta var vi i en familj på 4 personer. Och manusen var så tjocka så att man tänkte jag får ryggskott om jag ska gå omkring med det här. Men så småningom så lyckades man ju på något sätt få ihop det dramaturgiskt. Dramaturgerna var nog inte, hade nog inte så lätt. Så de här familjedramerna var ju fullkomligt revolutionerande för oss som skådespelare. Jag tror alla skådespelare kan skriva under på det. Att de där rollerna, sådana roller får vi aldrig mer. Och vi hade aldrig fått dem heller. Därför alla pjäserna innehöll roller som hade, alla rollerna hade en röst. Och alla som krävde en sorts förståelse. Och som fick denna förståelse. Det var högt och lågt. Det var ont och gott. Ingen var enbart ond. Ingen var enbart god. Ingen var enbart rolig. Vi var helt enkelt människor. Alla var människor. Och det där var så fantastiskt att få spela. Och när man spelade de här pjäserna. Jag talar nu om Höst och vinter som jag mest kommer ihåg. För det var, vi spelade den i 2 år på Dramaten. Och då var det, då kände man... Det är inte många gånger man känner det som skådespelare. Att i detta rum, scenen, salongen, så var alla andades i samma takt, om ni förstår vad jag menar. Vi hade en gemensam upplevelse, vi som spelade och folk som satt i salongen. Och det är ju också de reaktioner man har fått sen. Många, många år efteråt så kan folk komma fram och säga... Jag glömmer aldrig det där, för jag tyckte att det handlade precis om oss, om min familj. Alla kände sig träffade. Och Natten i dagens mor, som vi kan då kalla den första familjepjäsen för enkelhetens skull. Det vet jag att på Dramaten till exempel, där var det för första gången som alla scenarbetarna verkligen satt med sina anhöriga och tittade. Det var inte ofta de gjorde det. För det var väl inte tillräckligt intressant alltid. Men det var en sån där helgjuten upplevelse kan jag säga. Den första gången när den spelades. Sen var jag med när den spelades på stora scen. Och det var felval av salong. Man skulle inte ha spelat den på stora scen. Det var Örjan Ramberg och jag. Vi spelade mamman och pappan. Och det var inget fel på det. Men det var bara det att det var fel lokal. Det är ett kammarspel. Det försiggår i ett kök och på stora scen med guld, det var fel. Men det var lokalen som var fel. Det var ingen fel på pjäsen. Sen, du har så många roliga historier vet jag, men det finns mycket att säga, men jag tänkte att Sofia, om vi skulle gå tillbaka lite, hur har det varit? Du har ju också haft då viss kontakt så där med Lars Norén under dina arbeten. Hur har den sett ut? Hur har det varit? Men det har ju varit väldigt spännande på det sättet att vi har haft en ganska nära kontakt under ganska många år. När han blev chef på Folkteatern i Göteborg tillsammans med Ulrika så kontaktade de mig och undrade om jag ville vara med i en sån konstnärlig ledningsgrupp. Så då hade vi ju kontinuerligt både arbetsmässigt men sedermera också privat väldigt mycket kontakt, men aldrig om arbetet eller aldrig om hans pjäser snarare, utan mer
om temat kanske, eller generellt om att jobba med teater. Alltså det är klart vi pratar om teater och vi pratar om folkteatern och repertoarval och andra saker och skådespelare och så vidare. Och sen också väldigt mycket privat som sagt. Men han har liksom, han har alltid haft en, med mig i alla fall, och antar att det hade någon tids, alltså att han skulle sitta med som med Susanne, det har jag allt, det, liksom, det har jag väldigt svårt att se under den senare tiden. Därför att han var helt ointresserad av sina pjäser när de var färdiga. Han ville liksom vidare. Han var alltid på väg vidare. Han var alltid i nästa stycke. Han var alltid nästa regissör. Alltså han var alltid i nästa fas av sitt liv, så att säga, av sitt skapande. Så att gå tillbaka och prata om hur menade du där, eller jag har problem med den här. Alltså aldrig, han var inte intresserad av det. Han blev irriterad och ville inte prata om det. Och en enda gång när jag skulle göra fragment på Folkteatern, som var alltså en enormt lång pjäs som inte kunde vara så lång. Det gick inte av massa olika skäl. Så att vi var tvungna att stryka i den, och det var aldrig något problem. Men däremot så ville jag ville liksom stryka på mitten. Men det var en sån här stafettberättelse, så att jag behövde helt enkelt en brygga mellan två olika historier. Så jag satt på någon lördagsfika och så sa jag, jag måste få en scen. För jag måste komma från dit till badhuset. Liksom. Det måste. Och sen höll Ulrika på. Alltså vi höll på allihopa. Och till slut, efter liksom några månader, så kunde jag klämma ur sig en A4-sida dialog. Som vi kunde stoppa in så att en karaktär kunde liksom länkas till det här simhallen och badhuset. Men det är enda gången. Och det var oerhört svårt. Och det var ju samma sak, jag har ju varit inblandad bland annat i Stilla liv, därför att när han regisserade på slutet så var det samma sak där, att han ville ju inte sluta, han ville inte göra färdigt, han lämnade ju i förtid helt enkelt. Men det var också, det finns flera saker att säga. Dels, det där är ju lite i motsats till vad många berättar om hur, när han själv regisserade så skrev han hela tiden nya sidor. Han kom varje dag. Alltså det är ju det, för att det, och jag tror att det ligger i, ja, det här är min tolkning, jag vet inte, vi pratade, alltså det var aldrig så att jag bad honom sätta ord på detta. Men min tolkning är väl det att när, alltså när han själv regisserar en text så kan han ju ändra hela tiden. Men när han liksom har lämnat ifrån sig en text och den är färdig och överlämnad till någon annan eller tryckt i en bok eller någonting, då är det ju klart. Och att då sitta och älta något gammalt som inte längre är aktivt uppe, det är jättesvårt. Men den så att säga största pjäsen som jag har gjort så är ju den här 3-31-93 på Stockholms stadsteater, som med 25 skådespelare, 4,5 timme, alla är på scen hela tiden. Fantastiskt arbete, fantastiskt arbete. När han sen skulle för den lämnade han ifrån sig till mig i en ganska tidig fas av sitt skrivande, så att jag gjorde ganska mycket bearbetningar på den, och det utkastet som jag fick, på tal om ryggskott, var enormt. Så att när han själv skulle ge ut den sen i den här boken som heter Samhälle, då är ju det en helt annan pjäs än våran spelversion. Därför att då upptäckte han det när han öppnade. Och det är enda gången som han har återkommit till mig och pratat om sina pjäser. Då upptäckte han att den här var ju inte färdig. Så då var han ju tvungen att fortsätta så att säga och göra om den. Så då blev den annorlunda. Ja, men och det där skriver ju också Barbro om i avhandlingen, att det är, som man kanske inte tänker på, men pjäserna kommer ju så många olika versioner och de görs om, och även så att det är svårt också att veta ibland vilken är originaltexten till Natten i dagens mor som spelades på alla de här teatrarna och där alla pulade omkring lite. Sen ges den ut i bokform, och vi, när vi satt med Solitär, då var ju ett maskinskrivet manus med kryss här och där, och vi satt tippex. Och liksom alltså, vi snackar tippex, ta över med, alltså. Och ibland så är det så här, här har han ju skrivit fel. Det här är ju inte nummer eller är det en dubblering av tanken? Ja. Är det två personer som har en dotter som heter samma sak? Ja. Eller är det en upplösning eller är det felskrivning? We don't know. Nej, precis. Och då valde ju vi nu i allmänhet att gå på det som stod, såklart. Att det, men det var ett sorts dechiffreringsarbete, det är det. Verkligen. Och anledningen alltså till att han fortsatte att skriva på skrivmaskin är ju att den inte har någon delete-knapp, så man kan inte bara ta bort allt. Utan det finns på papper då.
Det är svårare, det är en större steg att börja riva isär ett ark än att bara råka äppel, all delete. Men han kallade ju in dig ibland när han själv regisserade, så bad han dig att komma och så att säga hjälpa till. Kunde du göra det då? Alltså hur funkade det? Ja, svårt alltså. Men det var ju fint att bli inbjuden. Alltså det var ju underbart att få Stilla liv till exempel. Tyckte jag var väldigt kul att komma in i. Vi är ju väldigt olika som regissörer. Väldigt, och jag har väldigt svårt att liksom, men så jag såg det väl mest som att han ville ha någon att diskutera med. Så det var väl mer det, att lyssna och bolla. Och sen också mot slutet på Andante till exempel, så handlar det ju mer om att prata med skådespelarna kanske. Och det, min kollega Irena Kraus på Dramaten som jobbade med Andante, hon sa just när vi gjorde någonting kring Norén att han förberedde sig aldrig inför repetitionerna. Utan han kom dit och ville känna in en stämning. Och sen jobbade han utifrån det. Men det kan ju du, Irene, du kan väl säga något om just Norén som regissör. Och Stilla liv, det här speciella projektet. Ja, den var ju så oerhört speciell. Eftersom denna ordekvilibrist skulle plötsligt sätta upp någonting som inte innehöll ett enda ord. Så när han kom med idén och frågade, skulle du vilja vara med i en pjäs? Jag hade inte tänkt att du skulle säga ett enda ord. Då tänkte jag först, nej, vad är det för roll? Men ingen skulle säga någonting. Och när han sen presenterade, vi hade någon sorts workshops faktiskt med honom. Och det mest fantastiska är att allt detta finns nu inspelat. Så vi kommer att kunna få se det så småningom. Och när jag satt och tittade på det igen nu. Det var 2017 detta. Så grips jag av en fullkomlig... Jag blev alldeles rörd. Därför att han var så klar. Och han var så kärleksfull och öm. Och, ja, men om du gör så där... Alltså, vi hade så roligt, märkte jag ju när vi... det var när vi liksom... Han ville utröna vilka av de här 90 olika bilderna jag har i huvudet ska vi kunna använda. Och så fick vi hjälpa honom med det, så att han fick välja vad han tyckte var viktigast att berätta. Det var ju som ett, om ni tänker, ett fotografialbum man börjar. Och så var det olika scener bara som ur människans liv. En ganska lång tidsperiod. Så det har ju inte gjorts. Och den delade också, ska jag säga, publiken i två. För en del tyckte det var förfärligt. Andra tyckte det var det absolut mest fantastiska de hade upplevt. Så det var också bra att det kunde få vara på det sättet. Men när han var då regissör så var han så ömsint. Och när han skulle berätta om den här personens förståelse som jag har tänkt att du ska göra. Hon är si och så. Och han hade så mycket ömhet och så mycket att säga om denna person. Och det var fantastiskt. Och man tänkte, ja men här är hela rollen. Tack ska du ha. Och så avslutar man med att säga, ja men Lars, det är jättebra. Men hur ska jag komma in, tycker du? Så här. Va? Komma in? Ja, komma in. Du kan komma in hur som helst. Alltså, han hade den ska vi säga, visuella regissörsrollen. Hur man bygger upp en scen, scenerier och sånt där. Det var han fullkomligt ointresserad av. Jag ska inte säga att han var okunnig, men han var ointresserad av det. Så det fick man liksom lösa lite grann själv. Snacka med sina kompisar. Om du går in där så kan jag väl komma där. Så möts vi där. Och så bara, ja. Men man hade hela situationen klar för sig. Hela roll, vad ska jag säga, rollen eller den person man skulle gestalta. Eller, det var glasklart. Och med en sån enorm inlevelse från hans sida. Så det var bara egentligen att göra. Men som sagt, hur man kom in var lite knepigare. Jag hittade här i programmet från Stilla vatten som spelades på Judiska teatern år 2002. Så är det regissören Pia Forsgren som har ett samtal med Norén. Och då säger han just att om regi, att för mig är det en sorts frihet, men det är bara tillfälligt. Även om jag har hållit på nu i 9 år
så är det inte det som är på liv och död för mig. Att skriva är på liv och död för mig. Och det där har ju upprepats många gånger, hur skrivandet är hans hem, det är dit han vill tillbaka. Men sen så säger han också, apropå skådespeleri, att vissa saker kan man inte förstå förrän de gestaltas kroppsligt. Mm. När det sker i en rörelse. När du kommer 20 sekunder för nära så försvinner den och det. Och det gäller att hitta den igen. Alltså, det är en sorts undermedveten form. Och jag vill att den ska vara omärklig och obeveklig på samma gång. Mm. Det ska vara lika starkt obeveklig. Den ska vara lika starkt obeveklig som den är omärklig. Så det, ja, det, alltså det, jag tycker det är musik. Ja. Det är som att beskriva musik. Alltså det är ju lite samma sak. Ja, och det är ju det är därför han skriver, alltså det är så han skriver. Det är det som är det att regissera Norén nu för tiden. De här pjäserna som vi pratar om nu. Det är ju precis det. Mm. Att lyssna. Nu gick det för snabbt. Alltså hur länge kan det här klinga? Och har hittat en dynamik i... därför att texten i sig är till synes... säger jag nu för att jag inte är nedvärd, men till synes nonsens arta, det är liksom, det flyter och det är associativt högt och lågt, högt och lågt, och någon svarar på någonting som någon sa för tre sidor sedan, ja, så att när man sitter och läser det så är det lätt snurrigt helt enkelt. Det är inte läsdramer nu för tiden, utan det måste det måste bli till på scen. Och då är det just det där. Precis. Kommer det 20 sekunder för nära varandra så förstår man inte vad de säger. Nej. Får det klangrum som är menat så är situationen glasklar. Och det måste jag säga, det kan vi väl haka på, att den här pjäsen som du just har regisserat med oss, Solitär, vi hade väl inte så lätt att komma in i, via alltså nummer. Och vi skulle stå i en liten kluns ihop och svara på saker som, ja, det var inget resonemang. Det var inte så. Men till slut, när detta börjar funka, så känner man, det här är ett körverk med olika stämmor, olika instrument. Och när det funkar så fungerar det som ett stycke musik, ett körverk. Kan jag till och med säga, fast jag stod på scen så kunde jag fatta att det var så. Faktiskt. Jo, och det är så tydligt när det händer. Alltså när det fungerar och när det bara är 10 människor som står väldigt tätt och säger konstiga saker. Det är så väldigt länge liksom. Nej, men det, och precis. Och varje gång så tänker man, när man ska se den igen. Och sen så blir man indragen på något sätt. Och jag ska passa på att säga nu så jag inte glömmer det, att alla ni som är här har möjlighet att köpa biljetter till ett rabatterat pris till Solitär nu på Svenska Teatern här i Helsingfors. Så att jag inte glömmer bort att säga det. Men jag vill säga en sak till innan du, Irene, ska få läsa lite ur Solitär också. Men att i den här intervjun med Pia Forsgren så frågar hon också honom. För hon är orolig för att det blir för roligt. Att de skrattar för mycket på repetitionerna. Och då säger han så här, nej, du ska komma och skratta, det behöver vi. Det behöver vi, kom in och skratta så där. Och sen så säger han också att jag älskar humor. För där handlar det väldigt mycket om den här judiska identiteten och den judiska frågan, som är något som han ju har hållit på med väldigt, väldigt mycket. Men att den är för mig överlevnad, alltså den här humorn. Det är ibland det enda ljuset i mörkret. Så är det med det här skrattet. Nej, kom och skratta, för jag fattar inte ibland att de inte ser hur roligt det är. De vågar inte det. Men vi måste dit. Den här veckan så måste vi dit. De höll på med repetitioner. Mm. Och det där har ju du, Susanne, också upprepat många gånger. Humorn. Att humorn är så viktig. Att det är så konstigt att inte humorn har blivit ett av hans framträdande särdrag. Ja. Därför att är det någonting som han är expert på, så är det humor. Mm. Men Irene, vill du ta det här citatet ur Solitär? Jag kan ta ett litet citat ur Solitär, i den roll som jag gjorde. Ja, varför skulle jag inte ge upp? Om det nu vore det klokaste beslutet. Vad ska det tjäna till? Jag vaknar upp varje morgon med en ångest som jag inte vet var den kommer ifrån eller vad den består av. Jag brukar fråga mig själv, varför är du så förtvivlad? Mänskligt att döma finns ingenting
som du skulle kunna känna ångest inför? Jag brukar muntra upp mig med att tänka på mina sympatiska föräldrar och min konfliktfria barndom och intala mig att men det har ju ändå gått ganska bra relativt sett. Men sen hamnar jag ofelbart i samma förtvivlade känsla av uppgivenhet och passivitet. En slags tålamod i bedrövligheten. Det är väl det som får mig att gå vidare. Tidigare brukade jag tänka att jag sitter under ett olivträd när jag har blivit gammal. I en ganska torr trakt. Med solen som kommer uppifrån. Jag sitter med en bok i handen och en hatt på huvudet. Kanske har jag åsnerskria nere från dalen. Jag sitter och mediterar medan jag bländas av havet. Och när skymningen faller går jag stigen upp till en liten familjeägd restaurang där jag är stamkund. Och som redan har ställt min vinflaska på bordet och intar min måltid. Och kanske får jag anteckningar. Ja, jag vet inte. Jag vet inte vad i hela världen jag skulle föra anteckningar över. Men Sofia, vi kanske ska säga någonting också om, för det var ju ett speciellt arbete här och det var ju inte självklart. Även om det står i scenanvisningen att de här människorna står tillsammans på en liten yta. Man vet inte var den här ytan är. Man vet inte vad det är. Man vet inte vilka de är. Och de vet inte varför de är där. Men man hade ju kunnat göra många olika regival kanske ändå. Men berätta om den processen lite. Ja, den processen... Det är ju ingen underbar covid-pjäs precis. Nej, du. Nej, men den processen var väl, den var väl två delar. Det första var ju mitt konstnärliga team och min scenograf som sa, men det kan inte stå där hela tiden. Ska det stå där hela tiden? Ja, jag tror att de ska stå där hela tiden, sa jag. Nej, men det går ju inte, utan då skulle det skapas förutsättningar för att de skulle kunna flytta på sig och att vid någon tidpunkt så skulle det sprängas. Och så hade vi långa diskussioner i teamet. Så här, man kan säga, jag får den i flyttare, jag får den i ansiktet, även om man står på varsin sida av scenen. Det är teater, absolut, så jag har inga problem med det. Men varför och varför inte stå? Och vi hade de diskussionerna också. Där man måste inte, Sofia. Nej, jag vet att man inte måste. Det var många som tyckte att man inte måste. Och sen så var jag ju helt öppen för att man inte måste. Mm. Men jag tänkte att det står ju så av en anledning. Alltså han har ju skrivit en scen. Och det är förutom saker som står att det blir ljusare och det blir dunklare. Och ett liksom väldigt ljus plötsligt och sådär. Sådana scenavisningar står då och då. Men annars är det bara den enda i hela pjäsen som inleder manuset. Att det 10 personer står tätt sammanpressade i en rektangel. Det finns ingenting som håller dem där, men de kan ändå inte gå därifrån. Mm. De vet inte varför de står där. Och det är det enda som står, tänker jag så här, det har han ju skrivit av en anledning. Så då måste vi väl prova det. Så att vi började repetera och så sa jag att jag tror att vi ska stå i en rektangel. Men vi börjar och ser, vi börjar från början och så ser vi. Och så gjorde alla dessa ljuvliga 10 skådespelare, okej, säger de dag 1, att då ställer vi oss där. Så vi tejpade upp en rektangel på golvet så här. Ungefär som ett köksbord. Och sen så började vi. Och jag var helt öppen hela tiden med att så här, det kan vara så att vi vid någon tidpunkt inser att det här funkar inte. Vi måste röra på oss. Och rent konkret, förlåt jag bara, men det här att då placera människor efter längd och kroppsbygd. Jo, men och också att det finns ju, det ligger ju i, man tror att de står där bara. Men så hör man plötsligt så här, häng inte på mig. Aha, han måste alltså stå bredvid henne. Alltså det är ett extremt intrikat. Vem, alltså som jag höll på med också jättelänge. Och det rör sig inom. Och vem står bredvid vem? Och sen plötsligt så säger hon att ta bort det, jag får den i ansiktet. Jaha, och nej, det här funkar inte. För nu, och så, å andra sidan också då som Irene och Niklas Åkerfeldt. Så, var är du någonstans? Jag är här borta i hörnet. Okej, de står inte bredvid varandra. Alltså det finns jätte
jättemycket. Tänk själva hur många olika variationer det finns på 10 personer i en liten rektangel. Hur många ställen som sett som helst att stå tätt sammanpressade. Så att det i sig blev ju ett arbete. Ja. Men då var vi också öppna med att den gången vi känner att det inte funkar att stå så där, så gör vi något annat. Ja. Men det är ju... Det är ju så. Det fanns aldrig en annan anledning att att flytta på sig. Men alltihopa handlar om det. Så men skådespelare, Irene, det är ganska ansträngande fysiskt det här. Ja, det är klart att det är. Det är klart att särskilt när man är i min ålder så är det väl lite jobbigt att stå i nästan 2 timmar. Så det är väl en av anledningarna att jag inte fixar det längre. Så att det låter så dumt att säga. Det var roligt att spela den. Det kanske inte låter så, men det var verkligen roligt. Därför att när det funkade och när man kände, när vi alla hade varandra. Vi var så otroligt beroende av varandra. Och det var en sån fin sammansättning. Ingen krånglade. Ingen tog mer plats eller stal mer syre i rummet. Utan alla var verkligen enormt öppna inför varandra, och det gjorde att detta fungerade. Och då när man kände att herregud, det svänger, alltså det svänger om det här, då blev det ju roligt. Då kände man att det här är viktigt, det här är bra. Och sen fick jag höra någon från Avignon som hade sett den, som sa, ja men det här är ju livet. Den här pjäsen handlar om livet, och det kanske den gör också, men jag menar, det är ju så den är inte ointressant, om jag säger så. Nej, Sofia, vill du säga någonting om vad den handlar om? Nej. Nej, men det är ju, alltså, det tycker jag inte. Men det, alltså, vi kan väl säga som så att det är ett gäng människor som står tätt sammanpressade i en rektangel, i formen rektangel, som ju inte på något sätt är slumpmässigt vald. Det är också människor i alla åldrar, alla samhällsklasser. Det är väl vad man skulle kunna kanske säga lite bryskt, utan att på något sätt stå till svars för det, ett tvärsnitt från ett nordiskt samhälle på något sätt, eller västerländskt på något sätt, som har hamnat där utan att veta vad de gör där, och som blir, eller därmed har blivit fråntagna allting de är. Alltså man är plötsligt bara det man är och det man går och man står i. Man är bara situationen. Man är bara situationen, och man har, det finns liksom ingen inbördes stat. Man blir ju vad säger man på svenska? Alltså man blir fråntagen alla sina attribut och alla sina statusprylar eller titlar eller vid de sammanhang där man brukar vara bekväm och där man brukar ta sig ton och där man brukar... Man är plötsligt liksom ingen, utan man är precis bara det man är, sig själv. Mm. Och det är ju intressant just med tanke på Norén, och att han, som Susanne också nämnde, att han har ju, om man har läst dagböckerna så vet man hur intresserad han är av ting, kläder, ting, alla sorters prylar och attribut. Även om han själv aldrig skulle säga att det var viktigt, men han var ändå väldigt intresserad. Så det är spännande att just han gör det här där allt det är rent. Och sammanfatta med mitt förhållande till Lars, det är ju, eftersom jag har varit med från de här tidiga familjepjäserna som har betytt så oerhört mycket som skådespelare att få göra. Och så har man fått följa hans teaterresa på något sätt. Han har ju utvecklat sig själv hela tiden vidare. Tagit ett annat steg, ett nytt steg. Han kunde ju ha liksom vilat på alla lagrar han hade och skrivit flera såna här pjäser. Man hade spelat dem till leda. Men så har han inte fungerat, utan han har hela tiden på något sätt utvecklat sig själv. Och jag tycker det är så fantastiskt att jag har fått följa med den resan som han har gjort ända nu till slutet. Så det är verkligen en enorm resa med hans olika texter och hans pjäser, måste jag säga. Sofia, ska vi ta och sluta den här delen med ditt citat? Ja. Alltså, att bli ombedd att ta fram ett citat är ju för mig helt omöjligt. Alltså, det är helt omöjligt. Därför att det är, alltså,
jag har ju gjort, som du vet, som ni vet, väldigt många. Och jag har ju då läst kanske 4-5 pjäser per val. Att den här blir det nu, den här gången och så vidare. Och, så att för mig är liksom hela hans sätt att skriva dramatik har ju blivit en del av mitt sätt att vara och andas. Så att det, var, det gick inte. Men det finns ett citat som är en klassiker i min familj hemma hos mig. Men också i min bekantskapskrets. Som jag trodde kom från Löven i Vallombrosa, men som jag vid närmare eftertanke nu när jag skulle forska efter detta faktiskt inte tror kommer därifrån. Och jag har kom på det igår kväll att det kanske inte kommer därifrån. Så att nu har jag liksom satt jättemånga människor att leta efter var det kommer ifrån i alla fall. Men i mitt huvud så är det en pjäs eller en situation med två par som sitter i en, ja men typ under ett olivträd och i solen i två solstolar. Och så säger den ena, ja hörni, så här skulle man ha det. Och det tycker jag är så fruktansvärt roligt och det är så på pricken det som är Lars tycker jag. Mm. Därför att med det lilla citatet så säger han, alltså för det första är det kul. Och jag, som sagt, jag slåss ju för att folk ska förstå att Lars Norén är fruktansvärt rolig. Mm. För det andra så handlar det om människans fullständiga oförmåga att vara i nuet. Utan att alltid hålla på med saker och ting. För det tredje handlar det om hur han genom ett ord kan bygga en hel situation och en hel karaktär. Alla ni förstår ju vad det här är för människa som säger så. Alltså hur den personen ser på sitt liv och sin omgivning. Så att det fick bli det. Det är det mest frekvent använda Noréns citatet hemma hos mig. Men då säger jag tack till er två. Och tack till er. Och då ses vi igen 3. Och då kommer vi även få sällskap av Hans Ruin som är professor i filosofi. Förutom att alla andra kommer tillbaka. Jag ville vara den första av människor. Men överallt är jag som en fiende. Efter 40 år återstår bara den inre vintriga hörseln. Dagarna glänser som trolovade. Med aftonjord i sina leenden. Språket lever tjänarens liv. Jag ditt. Är jag ängel eller idiot? En smula av ingenting. Jag går gärna och lägger mig naken. Med slitna fotsulor och vackra ögon. Och över sängen får du springa lättfotad. Som flickorna i Botticellis Våren. Det där var en lycklig och inbildningsrik dikt om poeterna ur Kung Mei och andra dikter från 1976. Och den titeln är en rad som han har snott, tror jag, från Hjalmar Gullberg faktiskt, eller så. Så välkommen tillbaka till er alla och till er alla. Och välkommen också Hans Ruin, professor i filosofi vid Södertörns högskola i Stockholm. Och vi måste ju säga det här idag, med rötter i Finland, och du är ju även sommar finländare. Ja, så. Och jag tänkte börja med att fråga dig vad du har valt för citat. Jag trodde nästan att vi skulle ta det senare. De andra fick läsa sina sen. Jag kan läsa det nu så får det bli lite dunkelt. Jag har nämligen valt ett väldigt, väldigt kort fragment som heter, så lyder så här. De döda är tid. Gå till dem. Mm. Och varför valde du det? Vi kommer att visa sig. Mm. Mm. Men då kontrar jag med att läsa, för anledningen till att Hans är här, det kunde finnas flera skäl, men det är så att i den fjärde dagboken framförallt så är ju Norén närmast besatt av filosofen Heidegger. Och han skriver väldigt mycket om hur han själv läser Heidegger och hur han tänker på Heidegger och hur han vill gå hem, för han vill fortsätta att läsa och skriva om Heidegger. Och Hans är ju expert på Heidegger, så Norén skriver även om att han vill träffa Hans Ruin.
Sen blir det aldrig så. Men det återkommer också genom dagboken. Och då när jag hade läst den, för jag känner Hans, då frågade jag, hur är det egentligen med det här? Hur, på vilken nivå befinner sig den här filosofiska diskussionen? Och du kan ju själv säga hur du svarade då och hur det utvecklade sig sen. Tack, tack. Tack så jättemycket för att jag får vara med. Det är verkligen en glädje att vara här. Jag kan säga bara två ord om min relation till Norén innan det här med filosofin aktualiserades. I och med att vi har talat så mycket om den här genomgripande effekten på publik och teaterliv som de här tidiga familjepjäserna hade. Jag satt och liksom nästan liksom rös i minnet när ni tog upp de här formuleringarna, för att jag såg ju Natten är dagens mor som ganska ung student på Dramaten, och jag måste nog säga att jag har aldrig någonsin före eller efter haft en liknande genomgripande konstnärlig upplevelse som den pjäsen. Nu hör jag också genom era röster många som vittnar om någonting liknande. Att ha mött någonting som var sannare än verkligheten själv. Mm. Inte bara konst, utan någonting som var större. Så att man lämnade teatern i en känsla av att ha nästan tappat orienteringen. Mm. Och det där minnet stannade kvar. Jag, några år senare när jag arbetade med en litterär tidskrift så skrev jag faktiskt ett brev till honom. För jag frågade om han ville vara med. Men han svarade naturligtvis inte på det brevet. Jag vet inte om han ens fick det. Ja, så att det började med att jag försökte då som yngre söka upp honom. Men sen då kom det här med Heidegger. Och faktum är, Anneli, att den här frågan... det här blir också en bekännelse och en lite postum ursäkt kanske till Lars Norén, för att du ställde den här frågan tidigare, för grejen är att den här Heidegger-läsningen inleds faktiskt redan 2005. Mm. Redan i den första dagboken, av någon anledning säger han där, nu ska jag börja läsa Heidegger. Och då har man ett intryck av att det är någonting som han plockar upp mer från sin ungdomstid. Och sen fortsätter det genom alla dagböckerna upp till den sista, och vad jag förstår också nu i den som kommer här om några månader. Så fortsätter den här läsningen. Så att, det var ganska länge sedan du ställde den här frågan till mig. Vad är det här för någonting? Mm. Ja, är det någonting värt? För liksom, ska vi bry oss om vad han säger om Heidegger? Och då egentligen första gången sökte jag upp dagböckerna. För de hade inte intresserat mig jättemycket. Jag uppfattade dem som liksom stora sjok av lite sådär mer osovrad text. Så tittade jag på några passager. Och jag minns att jag var ganska snabb och ganska hård i min dom. När jag hörde av mig till dig och sa att nej, det här är helt ointressant filosofiskt. Han sitter bara och säger att han läser eller att han ska läsa eller att han har läst. Men han har inte mycket intressant att säga om det. Ja, så att jag stängde den boken ganska snabbt efter att jag fått frågan. Men sen så har då ödet lett mig tillbaka. Mm. Ska jag vilja ställa en fråga eller ska jag berätta, berätta historien? För det, ja, nej, men det är så underligt hur vissa saker liksom söker upp en själv snarare än att man går dit. För att det började då, jag har samarbetat ganska många gånger med ett radioprogram i Sverige som heter Filosofiska rummet. Jag har gjort många program med dem. De hade en förtjusande programledare som nu tyvärr gick bort i förtid som heter Peter Sandberg. Och han föreslog någon gång 2015-16, kan vi inte försöka få med Lars på att göra ett samtal med dig om Heidegger nu, för att det är så många som ställde samma fråga som du hade ställt. Jag tyckte det vore fantastiskt att få sitta och prata med honom om det här. Så då försökte vi ta kontakt och via hans agent i Stockholm, Margareta, och fick omedelbart ett positivt första svar. Mm. Och det här är också omvittnat i sista dagboken. Att nu har vi blivit kontaktade och vi är jätteglada för det, och så säger Lars då. Men sen kom det någonting i vägen. Så att Margareta, som är väldigt artig, säger så här, han vill väldigt, väldigt gärna träffa och göra programmet, men först ska han göra det här. Mm. Ja, och det kom en gång i halvåret, så kom det ett liknande meddelande från Margareta. Tyvärr måste vi skjuta upp det. Ja. Ja, så att, och, sen, och så försvann han, och så blev det inte. Men det tog inte slut där, för att sen så... är det ett litet förlag i Stockholm som jag samarbetar med som heter Phaeton. Ett fantastiskt litet litterärt och filosofiskt förlag. Och den ägaren till det förlaget som heter Daniel... nu tappar jag bara efternamn, förlåt. I alla fall. Han plötsligt lät meddela en dag att han hade inte kunnat motstå att när
familjen eller dödsboet bjöd ut alla Heidegger-böckerna på auktion, så hade han ropat in dem till en fullständigt osannolik summa. Jag ska inte säga så mycket de här böckerna gick för. Det vittnar någonstans om hur nyfikna folk var på vad egentligen som hände. Ja, så att han hade köpt den här kassen och sa då att nu måste vi göra en bok om Lars Norén och filosofi. Och skulle du vilja skriva om Heidegger? Ja, så att då kom liksom på något sätt, på andra sidan så kom frågan tillbaka. Ja, och då kände jag, nej, men det är det här som ska ske. Ja, så att nu är jag då inbegripen i att postumt försöka inleda det här samtalet som vi inte fick ha. Mm. Ja, och det är av det skälet som du också har bjudit in mig hit. Jo, men precis. Och jag tänkte bara lite kort för att ni ska få en känsla också för dagboken och för det här. Så just 10 augusti 2015 så skriver Lars Norén så här. Är jag hemma? Jag vet inte, men ikväll ska jag börja läsa Heidegger igen. Deleuze får fortsätta att vänta i sin död. Adam, konstguiden som vi träffade igår, som studerat japanska i Japan i 3 år, ska börja läsa filosofi på Södertörns högskola, bland annat för Hans Ruin. Jag blev avundsjuk. En kort stund kände jag att jag också skulle ha velat vara 25 år och börja en termin med filosofi och litteraturvetenskap. Men jag skulle förmodligen snart betrakta det som en bestraffning. Jag vill det inte tillräckligt för att någonstans anmäla mig till det. Tiden räcker inte till, som det förfärliga uttrycket lyder. Den är som en rock som plötsligt av sig själv börjar krympa och som man förgäves sliter i för att den ska täcka ens åldrande lekamen. Vad räcker tiden inte till? Vad räcker inte tiden till? Jag nämnde för Harriet Andersson att jag har börjat räkna min livstid baklänges. Hur då? Frågade hon. Ja, jag räknar numera från slutet, det vill säga hur många år kan jag tänkas ha kvar innan alla de som inte alla de som jag redan levt, vilket ändå är samma sak. Jag har börjat tveka inför att riva träbyggnaden på husets baksida och ersätta den med ett rum för en kostnad av 200 000. Är det värt det? Kommer jag ens att orka behålla gården? Veckan nu när vi var där kändes det inte längre möjligt eller önskvärt. Men jag är lika obeslutsam som tidigare. Jag blev ganska ledsen för att vår vistelse, vår vackra tid, avslutades i en ännu djupare osäkerhet. Stilla liv? Ja, absolut. Och det är, man får ganska mycket en känsla för hur dagböckerna är också i den här passagen. Hur han liksom blandar det praktiska och det tänkande och personerna och detaljerna. Men nu ska du få berätta vad du kom fram till här i din lilla undersökning. Ja, och det här är ju då ett pågående arbete, ett work in progress. För att jag hoppas att den här lite längre texten då kommer att vara färdigskriven här till vinter för den här boken. Men jag kan säga några saker då. Jag ska inte bli så långrandig här. Jag vill börja med att säga då att mitt första omdöme, så som jag förmedlade det till dig då, det tar jag definitivt tillbaka. Jag kände att det var ett vårdslöst omdöme. Det var kanske mer ett akademiskt omdöme, om man säger så. För att, ja, men Lars Norén är ingen forskare, han är ingen filosof, han läser inte på det sättet. Men han är en konstnär som läser filosofi för sitt konstnärskap. Och det som är intressant att förstå är vad han läser och hur han läser och hur det omsätts. Och att tolka en sån process i efterhand är svårt och utmanande, men också fascinerande, för det kräver att man går in i en dialog på en annan nivå. Och för mig är det alldeles uppenbart att Lars Norén är ingen teoridriven författare. Alltså, folk har ju försökt göra honom till en slags tillämpad psykoanalys, som i vissa av de här avhandlingarna som har skrivits. Men jag menar, han är ju snarare en författare, en dramatiker som låter sig inspireras av psykoanalysen, som bearbetar den fritt. Och det är något annat än att vara en person som tillämpar teorier. Och det gör också, tror jag, att teoriförklaringar av ett sånt författarskap ganska snabbt slinter. Men däremot är det någonting annat som sker när man liksom tar in i sitt system och låter filosofiska tankar ljuda.
Jag tänkte bara nämna nu liksom några punkter där jag, för mig är det uppenbart då, vad man kan se en sån filosofisk inspiration. Och en sak som jag bara ville nämna, som du inte har med Heidegger-läsningen att göra, utan som har att göra med Simone Weil. Och det känns fel att inte nämna henne, i och med att hon enligt liksom både enstaka intervjuer och folk som har tittat på det här närmare, var ju liksom hans ungdoms stora liksom litterärt filosofiska upplevelse. Den här katolska, judiska, anorektiska och förvilliga marxistiska författarinnan som gick under i sjukdom ganska ung. Men för att ni som har läst dagböckerna och sett intervjuerna vet att Norén gärna återkommer till ett begrepp som man kallar för avskapelse, som ett namn på sin konstnärliga process. Att egentligen är han inte någon som skapar utan någon som avskapar, och det kan låta konstigt. Men det ordet är hämtat från Simone Weils Tyngden och nåden, som var hennes efterlämnade anteckningar som översattes till svenska av Abenius tidigt 50-tal, och som Lars Norén då bevisligen läste redan som tonåring, och som han återkommer till ibland i samma mening som Heidegger och Levinas, så nämner han henne. Så hon finns där liksom i hans konstellation. Och Simone Weil skriver där just om det här avskapelse så här, att vi tar del i världens skapelse genom att avskapa oss själva, skriver hon. Alltså genom att träda tillbaka, men också genom lidande och smärta och förödmjukelse, så öppnar sig människan för det som redan börjar, från början talar och lever genom henne. Och hon fortsätter så här: vi äger bara det vi avstår ifrån. Det som vi inte avstår ifrån glider oss ur händerna. Så att en idé om att, så att, säga, att släppa fram ett skapande genom att, så att säga, också både offra men också närma sig liksom en slags absoluta nollpunkter. Och när man, jag tycker när man läser det citatet hos henne, så känner man att man kommer väldigt nära en hans konstnärliga självförståelse. Också vad det gäller att närma sig lidande och död och sorg. För att liksom, ju närmare man tränger in på det, någonting annat släpper man fram. Skulle man uttala det i traditionella teologiska termer, så är det ju nästan en slags upplevelse av nåd. Ja, alltså att det är liksom genom att närma sig lidandet och botten, så släpper man också fram det räddande. Och ska jag säga några ord bara liksom om Heidegger i anknytning till det, som kanske är det liksom mest uppenbara, så är det ju då förståelsen av död och ändlighet, vilket ju är någonting som Norén är fullständigt besatt av, både i sina pjäser och sina dagböcker, och framförallt mot slutet då när han liksom sysslar med sin egen död. Och där blir det klart då att den existentialistiska förståelsen av döden, så som Heidegger kanske har beskrivit det tydligare och mer dramatiskt än någon annan i den generationen av existentiella författare, är ju när han liksom beskriver den här mänskliga ändligheten, det här liksom att vi, som han säger då, vårt liv är en till döden varo, som han säger, den är hela tiden på väg mot slutet, men att det här till slutet varo är någonting som vi försöker att värja oss ifrån på olika sätt. Och vår sista liksom yttersta räddning är ofta att säga att ja, man dör ju, alla dör ju, det är klart vi ska dö. Ja, och det är ett sätt att liksom allmänneliggöra och därmed hålla döden på avstånd fram till det ögonblicket att den är oundviklig, och då blir den mer som en personlig katastrof. Men genom att istället, så att säga, uppta medvetenheten om sin egen dödlighet eller till dödenvaro och hålla den här nästan framför sig som en slags liksom lysande punkt, så håller man också fast vid någonting som man egentligen hela tiden har att stå ut med och att vara mot. Därför att den egna dödligheten är inte något som ligger där borta, utan den finns hela tiden. Och det sättet på vilket Heidegger formulerar det här så kärnfullt i Vara och tid är väldigt uppenbart att Lars också har som någonting att ty sig till. Jag vet inte hur mycket tid vi har att gå in på Heidegger-föreläsningen. Och Anneli, du får avbryta mig, för jag har ett par punkter till som vore kul att nämna. Ja. Eller hur, det är intressant. Ja, så. Ska jag fortsätta? Ja, fortsätt. Ja. Nej, men jag tänkte nämna två saker till då, bara att det ska bli tre punkter. Det liksom också kan man hålla i huvudet. Mm. Nej, men det är en annan tema av de av er som har då och tittat på dagböckerna, är att Norén också är väldigt, han sysslar mycket kring det här begreppet med nihilism, som är ett intressant begrepp att fundera över tillsammans med Heidegger. Och det är väldigt tydligt att han är intresserad av det också när han läser Heidegger. Idag använder vi nihilism om allting. Man talar om nihilistiska människor, trolösa eller liksom hopplösa eller otäcka eller terrorister eller något sånt där. Men när den här
tanken om nihilism dyker upp först egentligen i Nietzsches sena texter på 1880-talet som en slags namn på en kultur som har tappat sin tilltro till någonting transcendent. Alltså den har förlorat sin gudstro och den befinner sig i någon form av värdemässigt tomrum eller kaos. Och på något sätt måste den försöka rädda sig upp ur det. Den kan göra det genom att liksom klamra sig fast vid andra imaginära värden. Eller så kan den här liksom då hotande mörkret också liksom krypa in i den. Och då kan det också skapa också liksom farliga motreflexer. Så att nihilismen är som en slags en andlig materia av någonting hotande som vi själva har framkallat men som vi måste klara av att leva med. Och i den meningen så är den både negativ men också kan bli en positiv kraft. Och redan Nietzsche och framförallt Heidegger pratar om det som att vi måste gå den här nihilismen till mötes i en slags positiv, en affirmativ nihilism för att kunna gå mot den här liksom på något sätt värdelösheten på ett bejakande sätt för att ur den kunna vinna någonting. Och den typen av formuleringar hittar man också tycker jag i dagböckerna där man kan se hur han både prövar nihilismen som ett hot men också går den till mötes. Mm. Om jag ska säga en sista grej då också det är mer som att jag liksom anar det under mellan orden, men jag kan inte liksom, framförallt när man tänker på Stilla liv och liksom de här tysta pjäserna. En sak som jag tycker är speciellt intressant med Heidegger och som gör tror jag, att man kan förstå också varför Heidegger är en tänkare som tilltalar diktare. För det är inte bara Norén som hittar fram till Heidegger, för Paul Celan till exempel, som Norén också beundrade gränslöst. Mm. Var Heidegger den enskilt viktigaste filosofiska inspirationen. Peter Handke är en annan sån liksom väldigt kreativ Heidegger-läsare. Och jag skulle säga att det delvis har att göra med att han förstår språket på ett mycket bredare sätt än den här kanske liksom lite gängse, lite snävare analytiskt filosofiska modellen med liksom språk och satser och logik och liksom det här diskursiva liksom sanningsspråket. Att han ser det är snarare någonting, en liten bit av språket, för att runt omkring det finns liksom en större sfär av kommunikativitet som inte nödvändigtvis måste nå fram till en diskursiv form. Alltså språk är något mycket större än det som vi vanligtvis tänker på som raka påståenden och deras logiska sammanhang. Och för en diktare så är det naturligtvis att söka upp den punkten där liksom språk tar gestalt, där det ännu inte finns. Det är för mig en uppenbar liksom källa till resonans mellan dem. Ja, jag kan, den här, sen kom ni långt som ni förstår, men jag tror jag slutar där. Ja. Men tack. Och ja, vi ska fortsätta, för du ska också få gå och sätta dig där. Men jag tänkte innan du sätter dig så vill jag också ställa bara frågan till dig. Har du någonting som du vill fråga om? Har du fått någon tanke nu här under den här stunden? Så får du gärna rikta en fråga till någon av de andra. Eller ställa den fritt i rummet om det är så. Men... Alltså jag satt och antecknade som en skolelev medan jag lyssnade. Så att det var så många liksom för mig intressanta erfarenheter som formulerades. Men jag har inte en direkt fråga till någon nu. Jag känner mig lite generad för att ställa den så. Ja. Så att jag ber att få återkomma. Varsågod och sätt dig ner så länge. Okej. Okay. Men precis, tack. Jag tänkte också bara som en liten brygga. Jag intervjuade själv Lars Norén då 2008 i samband med att den första dagboken gavs ut. Och då sa han att han inte ville regissera mer. För att det tog för mycket kraft och skrivandet hans hem, det här som vi redan har nämnt. Men då berättade han också i samband med att första dagboken kom ut att det hade börjat som anteckningar, ett sätt att skriva då som inte var dramatik. Och han sa att anledningen var att han tyckte att hans pjäser hade börjat krympa. Och att när han tidigare så hade han skrivit pjäserna var som romaner. Men nu hade de blivit allt mer som noveller. Och han kände att han fick för mycket material över. Det är en sån otroligt liksom konkret och tydlig bild. Och sen så sa han också apropå dagboken som ju var på något sätt kritiserad redan innan den hade varit publicerad nästan. Eller så att... För hans del så handlar det om ett sorts positionsljus. Ett försök att skriva ett sant språk utan hänsyn. Att försöka hinna skriva innan alla förbehåll kommer. Innan det jag ser och upplever har förvandlats då. Alltså så direkt som möjligt bara det jag tänker. Att följa den här strömmen av intryck och reaktioner.
Det var det han sa till mig. Han skriver i den första dagboken att jag blir ledsen för att jag vet hur dan jag är. Jag kommer aldrig att förändras hur förälskad jag än blir. Jag kommer alltid att vara rädd och osäker och längta efter ensamheten och mitt eget liv. När jag skriver och arbetar på scenen är jag inte rädd. Men utanför, sedan. När jag går ut genom dörren i repetitionslokalen möter jag den jag är och återkallar osäkerheten och självkritiken. Det jag skriver om andra människor här är inte sanningar. Det är det jag känner just då. Och sen så kommer det lite exempel. Alltså jag kan inte hävda att Ronny Danielsson är en usel regissör. Hur skulle jag kunna göra det? Jag har bara sett en produktion av honom, Cyrano de Bergerac. Jag kan inte ens säga att Hilda Helwig är osund, även om hela mitt inre upplever det. Det vet jag inte. Det är bara mina inre fördömanden och idiosynkrasier. Det säger mer om mig än om dem. Kommer publiken att förstå hur vi arbetar med stillheten? Här jobbar han med Måsen på Riksteatern. Kommer de att känna den? Kommer stillheten att göra intryck på dem? Eller kommer de att uppfatta det som om vi inte visste vad vi skulle göra? Jag är inte ute efter minimalism. Då skulle jag ha dem att sitta stilla alla fyra i 1,5 timme. Nej, då är det inte Måsen om de bara är 4. Det ska jag göra en annan gång. Jag vill se deras själ utan att de vet om det. Det är bara intressant. Så jag tänkte att jag börjar med den här frågan till er andra. Om ni har tänkt eller har någon fråga till varandra nu efter att ha lyssnat på varandra. Så vill jag öppna för detta. Blev ni så blyga nu plötsligt? Susanne? Ja. Jag har massor av Men också alla myterna kring som en människa odlar kring sig själv kan man hitta i dagboken. Hur utsatt han var, hur ringaktad han är, vilken dålig kritik han skulle få och så där. Det går att leva sig in i det där. Vi är ju ett moras av osäkerheter allihopa. Och när vi sticker näsarna för dörren så vet vi faktiskt inte vad vi ska möta. Men man kan säga att för mig är dagboken, den berättar om ett vansinnigt stor aggressivitet bland annat mot vissa människor som utlöser dem och som han sen analyserar lite lugnare kanske lite. Det finns en väldig aggressivitet och det är antagligen den energi som man har när man arbetar med det. Men det finns en jävlusisk stor elakhet. Sen finns det ju de här alltså rädslan när jag skulle öppna den där första och tänkte, vad kommer jag åka på? Mm. Alltså alla tänkte väl det som stod och bläddrade. Det var ju heller inte möjligt att hitta sidorna. Så att det finns en rädsla alltid att råka ut för aggressivitet. Samtidigt som det är det som driver dramatiken. Och är så sant vad det gäller mänskligheten. Mm. Han är en just då människa. Det är det som hela dagboken är. Det är just då. Mm. Men det här, Heidegger, det är min fråga till dig. Är det inte längtan efter, alltså är det inte de icke-uttryckandes människors, alltså det där lejonet som inte kan tala, är det inte de som inte kan tala som man talar för? Det är en fråga jag har. Är det som är Heidegger-linjen? Jag har nog inte tänkt på det som att han... spontant skulle jag säga nej. Utan den viljan att tala för de röstlösa, den har andra källor. Om man bortsett från de rent mänskligt etiska. Jag tror snarare det som driver honom till just den filosofin tror jag snarare är att den försöker att arbeta sig fram till en slags grundläggande förundran som nästan är över eller bortom mänsklig. Som det har att göra med en annan sida av, tror jag, författarskapet. Jag tänker ibland att Heidegger är som någon slags rationell version av Gunnar Björling, för att nu knyta an till en av de
finaste svenskspråkiga poeterna, det här att, liksom, att skriva sig fram till det här stora attet. Mm. Där man står inför den här liksom stöten av vara. Och där, det är möjligt att det också är en plats från vilken röster kan ta gestalt. Men jag tror inte att det är den frågan du ställer, utan det är någonting annat. Som jag kan verkligen förstå att det är för en författare en viktig punkt att ta sig till. Det är nästan som att man lämnar människor bakom sig för att ta sig till en främmande punkt. Där språk och till och med individualitet blir till från någonting annat. Ja, men som jag tror blev ganska konkret. För att jag tror också, det, för att knyta an till min extremt praktiska erfarenhet av Lars då, till skillnad från det här. Men det att han inte vill återvända bakåt och prata med sådana som mig om vad han tänkte för några år sedan. Det är ju precis det, att han är någon helt annanstans. Han har ju lämnat saker och gör plats för nya röster och människor och allt vad det är. Och blir, är beroende av att vara uppslukad av där han är nu. Tillsammans med de som befolkar hans hjärna just nu. Och de världar han är i nu. Och att då någon kommer och knacka på och vill snacka om någon. Alltså det gick inte. Så det tänker jag. Och sen måste jag också börja det med att prata sig närmare döden. Det är ju, Lars är den enda människa jag känner som när man på frågan på ett fik på en lördag morgon. Hur är läget då? Jo, är inte så mycket dödsångest idag. Den är helt okej. Okay. Mm. Att det är inte ens ett skämt, utan det är en riktigt svar på frågan. Så att liksom frambesvärja sin egen dödlighet för att stå ut, det är ju verkligen det han gjorde hela tiden, varje dag. Ja, jag ska ju ta tur med en pjäs som inte alls liknar de här döden-pjäserna, utan som är otroligt bråkig och pratsam. Så att även där rycker han mattan under terminalanalyserna, och det är som om alla hans pjäser kommer tillbaka och flockas och bråkar med de här karaktärerna som jag sysslar med. Så att han verkar alltid undersöka, det är döden, det är dödens väntrum, men det är pjäserna som nu bråkar med honom. Och den har premiär i december på Stockholms stadsteater, ja. Ska vi säga, så att vi inte... Ja. Och ja, om man blir nyfiken på Norén så har jag två lästips, eller lyssningstips. Det ena är en radioteaterinspelning av Skuggor som han gör själv. Och sen är det en jättebra intervju där han talar om vad han värderar i det arbetet och vad han är ute efter. Och då talar han väldigt mycket om tonfall. Om själ och koncentrationen och närvaron och intimiteten, och den här ömheten kommer. Men det är en vansinnigt konkret regiintroduktion i hans textanalys och av sig själv. Och radiomediet passar honom så, eftersom det är örats medium. Men sen är det också den här ohöljt självmedvetna narcissistiska pjäsen Komedianter, som är den mest, där finns allt. Och det som du i din bok skriver fram, och det är så viktigt, är att han var en verklig processmänniska. Han gav till teatern det här icke avslutade. Det var som han tilltrodde sådana som oss, vi, att göra färdigt det på vårt sätt. Det är en väldigt ovanlig dramatisk hållning, eftersom dödsbon och andra brukar ju bevaka varje kommatecken hos Brecht eller Beckett. Eller, där hade han en tilltro till någonting som flödade på. Och så är dagböckerna också, skulle jag vilja säga. De är helt osorterade, fast valda. Ja, och med ett enormt episkt driv, om man ska säga så. Att de verkligen är så att det är svårt att sluta läsa oavsett vad man tycker. Men jag vet, Irene, att du har ju pratat om det här med att det är många skådespelare och så som inte alls vill, för att man inte... Nej, det är klart att när den första dagboken kom, så, som alla har vittnat om här, så blev den ju ganska omskriven. Och det är klart att man kunde känna i vårt lite utsatta yrke, där vi ständigt recenseras, att Lars på något sätt gick ännu ett steg längre. Han recenserade oss som människor. Och det där kunde kännas lite sorgsamt, måste jag säga.
Sen läste man det, och det värsta är att ibland har ju karljäveln rätt i det han skriver. Och han skriver ju väldigt bra. Och till slut tror jag vi vande oss allihop att ja, okej, nu är det väl den där som åker på nu då, och nu är det väl, ja. Så att vi vande oss vid det, därför att det blev ju ett måste på något sätt. Det är som att man kan inte sluta läsa alltså. Det är sådär, jag måste veta hur det går, fast man vet. Men det är klart att den första reaktionen var att måste han recensera oss? Han som är en av oss, måste han också recensera oss? Så kändes det som. Men Jukka, får jag fråga bara, har de talats om dagböckerna alls i Finland? Eller är de en helt svensk? Ja, jag är absolut inte säker, men kanske kunde jag säga mer svensk diskussion. Jag har inte läst dagböckerna, men jag tänkte det ganska om jag kanske kunde vi prata lite mer om Noréns författarskap i allmänhet. Jag tror det kunde vara ganska intressant. Och dagböckerna var en kommentar att tänka hela tiden. När det var Einar Schlef, den tyska regissören som skrev sina dagböcker i 5 delar. Publicerat av Surkamp Frankfurt am Main. Och den här dramatiken och hur man återvinner material ur sitt liv på något sätt. Och alltid men... Ja, hur kunde man tala om Noréns författarskap? Ja, på en sida, han verkligen skrev över 100-tal pjäser. Det är en enormt antal. Och man tänkte om att försöka kontextualisera teaterhistorik så en tradition av well-made play på något sätt. Och han var också kritiserad i Finland, åtminstone vid den andra hälften av 90-talet. Att igen det här familje och det här konflikter, vi har sett det så många gång tidigare på så sätt att man satt han en ett slags schema och utveckla eller skriva, använda det på nytt och skriva. Men det är inte så enkelt, och det Barbro, vad jag verkligen tyckte om din bok var en viss paradox. Det var din, eller hur du skrev din sökan efter olika manuskript och olika pjäserna av Norén, att det var verkligen omöjligt att hitta, eftersom om jag förstod det riktigt att Norén var att jag har ingen lust att korrigera, och jag kommer att skriva en helt ny pjäs och det är med material, och det är inte nödvändigt. Jag tror att det är något absolut modernistiskt om man tänker lite klischelig Roland Barthes författarens död. Jag tänker som du också beskrev det att Norén har skrivat också före premiär när proben var på gång, har skrivit mer texten eller förändrat sakerna ganska mycket. Jag tänkte en nutidens författare som har gjort det ännu radikalare, den österrikare Elfriede Jelinek. Jag inte kommer ihåg pjäsen, men det var redan efter urpremiären när hon fortsatte att skriva sina polylogiska och jättemusikaliska och svåra texter. Så var det en sån skrivmaskin. Så jag tror att jag ser Norén på ett jätteparadoxalt ljus. Jag ser den här traditionen av well-made play, men också den här jättepostmodern identitet av författaren. Hur ser ni det? Har ni... Det är väldigt väl, och det är ju en utveckling i honom också, att alltså det, för det du pratar om, det ena är ju en tid och sen så kommer det andra, och det är väl, det sitter väl lite grann ihop med det här vackra tiden, vad räcker tiden till, alltså att det finns inte, alltså jag upplever att han har så mycket som han ville hinna göra. Alltså det var så mycket som skulle skrivas. Det var så många berättelser som måste ut. Och att det, då var det ointressant att sitta och fila och vända blad och liksom redigera kommatecken och så vidare. Kombinerat med tilltron till teatern. Och i och med att han började regissera
För det tror jag också, jag kan inte alls detta på det här viset, men jag skulle gissa att det skedde ungefär samtidigt som han började regissera, att han släppte mer och mer på formen, för att han själv börjar hitta in, och alltså han har ju alltid älskat teatern, han har ju alltid liksom varit, dragits till teatern, såklart. Men när han började regissera mycket och började bli, som Irene sa, så fantastiskt förälskade skådespelare, skrået. Han älskar ju skådespelare och teatern och allt möjligt, och har en otrolig respekt för det kunnandet och den. Det är ju som att lyssna liksom på himlen när han regisserar, så ser, alltså hans öron är ju så stora för att han lyssnar så mycket liksom. Och då tänker jag att det är någonstans i samband med det, så har han liksom gett ifrån sig någonting till teaterarbetaren, och då är det ointressant, och så måste han vidare och in och nytt och så vidare. Det är min spontana tanke på det. Jag har funderat väldigt mycket på varför han återigen hela tiden talar om det falska tonfallet. Alltså det här är ju en konstart där vi gestaltar. Det är inte vi. Det är en skriven text. Och han håller på med det så att jag blir provocerad in i benet. För det är hela tiden det äkta tonfallet, det äkta. Och så kommer man, lyssnar sig in i det där. Det är ju samtidigt en fiktiv konstart. En total fiktiv med kropp. Och jag tror, min egen tolkning, enkla tolkning, är mening. Att vi ska beröra, och alla metoder är tillåtna. Det är en stor kropp som skriver den här dagboken. En lidande kropp, tycker jag. Hela det där klädintresset, det där fetischistiska sysslandet med att tillfredsställa den här kroppen. Och det är någonting som... Vi har en kropp, och det har skådespelaren också. Det som däremot är smärtsamt att läsa, och som jag kallar hatiskt, det är när han med den förmågan han har bränner in en bild av en människa i vår skvallriga allmänhet, som gör att jag kan inte se den här människan utan att tänka på det tillmätet. Mm. Där tänker jag att vi är alldeles för softa mot att kritisera de mytologiska, geniala männen här. Som Norén är också en öm, ja. Genial, ja. Men en mäktig, ansvarsfull person som plötsligt retirerar bakom, det var inte jag, när det är verkligen bränner. Och det är väl väldigt laddat och intressant. Vi sitter här och har en heldags grej med honom, ja. Och vi försvarar hans, och det ska vi, för det är en vansinnigt viktig konstnär. Samtidigt är det en jäkla liten människa ibland. Ja. Och, nej, men det är ju den där personen som blir större än han själv givetvis, och som är så motsägelsefull. Och där han hade ju jättestor makt. Ja, men han återvände om och om igen till idén som han sa i ord, fast man då kanske inte trodde på det, men att han inte var intresserad av makt. Det var ju väldigt viktigt. Nej, men jag sa ju det, man trodde inte, men han säger det ju, och det säger han. Men Barbro, ta du också där. Nej. Jo, men jag hade kontakt. Jag började så tidigt med Lars Norén, så jag hade kontakt med hans första förläggare på Bonnier, som hette Harriet Fyrberg. Och hon hade varit då för Poesin hans förläggare, och hon berättade det. Hon var väldigt diskret person, väldigt försiktig och i sina uttalanden, men var väldigt insatt i allting. Och hon sa det att hon hade aldrig träffat en så skygg människa. Det var då när han var poet, alltså innan 1982. Men hon sa samtidigt att han får alltid som han vill. Och då gäller det då förlaget Bonniers då. Och när jag har gått i hans fotspår på arkiv och sånt där, så ser jag ju det att alla hade en väldig skärmades, om jag får uttrycka mig så enkelt, skärmades av hans aura, hans person.
och på något vis övertygades om vikten av att han skulle få göra som han ville också. Så alla på något vis såg till att det blev så. Det gäller ju även det här 7-3, att det blev så. Och det skriver ju Elisabeth Åsbrink i sin bok om. Men jag vill ändå nämna det, återvända till det här med 7-3. Därför vad händer när det här har hänt efter spelet till 7-3? Det händer i juni och Norén går helt undan. Uttalar sig inte. Det blir producenten Isa Stenberg som får ta alltihopa. Och han uttalar sig först i november, så nästan ett halvår senare. Och då är det inte för att komma med en förklaring, utan då är det i ett raseriutbrott där han talar om: jag är inte del av svensk teater. Jag har aldrig bett att få vara det. Och då, det är ju väldigt speciellt med tanke på att han då har dominerat, kan man säga, svensk teater i 2 decennier. Och ja, han är en konstnär, var förklaringen till beteendet. Men det är någonting med ansvar som, och det här du säger, just då tyckte jag det. Just då tyckte jag att den personen var si och sån. Det är något som är problematiskt, tycker faktiskt jag också i det. Sofia ville säga något. Ja. Nej, men jag tror att det är en viktigare distinktion. För att, alltså, jag vet ju inte. Jag har svårt att se att Lars skulle vara... Alltså, det här med att vara intresserad av makt eller inte, det kan man diskutera. Men det där han verkligen kör i diket, det är ju insikten om sin egen makt. Ja. Alltså, oavsett om han vill ha den eller inte. Det är ju, det tycker jag, det kan man säkert diskutera. Men han vill på riktigt vara en underdog. Han vill på riktigt sitta i ett hörn utanför scenen. Och när han får ett raseriutbrott och säger: jag är inte del av svensk teater, så är det för att han vill inte vara det. Han vill inte se sig själv som det på riktigt. Men det är ju bara dumheter, därför att han var ju det. Och den insikten om sin egen makt och därmed insikten om sitt eget ansvar, vad gör man? Och vad gör man inte? Hur uppför man sig och hur uppför man sig inte? Den finns inte och den vill han inte heller ha. Och jag ska dela, inte, jag ska lovat mig själv genom åren inte dela så många privata ögonblick, men jag ska dela ett. Och det som jag tycker är rörande, när vi skulle börja jobba på Folkteatern så höll ju då Bobo Eriksén på att göra en dokumentär om Lars och följde honom. Det var ju liksom dagbok, förstadiet till dagboken, tror jag. Därför att Bobo följde med hela tiden. Och Bobo är ju i sig en väldigt trevlig person, så det klarar man ju av. Men han dokumenterar allt. Och så ska vi sitta på vårt första möte och prata om skådespelare, vilka vill vi ha på långtidskontrakt och vilka vill vi inte ha, vilka ska vi kanske inte förlänga och så vidare. Och så säger jag och Erik Stube som var med där också att nu får du nog stänga av. För det här kan vi inte filma. Nej, nej, men det han följer med allt jag gör. Ja, men jag tänker inte delta i det här mötet om det filmas. Alltså, såklart. Och då säger Lars helt på riktigt: nej, nej, men du behöver inte oroa dig. Alltså, om det blir något av det här så kommer det ju inte sändas förrän jag har dött. Nej, okej. Okay. Ja. Då så. Eller, alltså, och det är liksom det på, och det är ju inte ett, det är ju inte kverulis, alltså det är ju på riktigt han säger det. Och då är det så där liksom, där slutar insikten, där slutar självinsikten. Men vad är det han säger, vi är alla 70 cm stora. Ja, jo, men precis. Alltså, det som gör att vi ägnar, tack vare din grundläggande arbete, Anneli, att vi ägnar oss åt det här, det är att det blir väldigt bra texter och det blir bländande. Jag åkte upp till Umeå som ligger norr i Sverige och skulle resa runt och jag skulle jobba på Riksteatern. Och då hade Riksteatern som mode det året att avskaffa alla konstnärliga ledare, utan... ja, var skulle repertoaren bestämmas? Oh, det skulle folket själva bestämma, det vill säga teatergrupp eller vad heter det? Föreningarna ute i landet. Jaha, ska föreningarna ute i landet? Ja, jag skulle just jobba där så att jag reste runt och frågade lite föreningarna i landet vad de ville ha på teater. Och då var det en förening som sa att den största upplevelsen de hade haft, det var när Personkrets kom.
Och det handlar om knarkare på Sergels torg. Och hela den där idén då att man skulle göra en närliggande teater till människors exakta upplevelser och så, det föll. För att de kunde faktiskt sträcka sin fantasi till en helt annan erfarenhet än vad de då hade. De hade inget Sergels torg, men det var en mänsklig plats som de intresserade av. Och de glömde inte den där föreställningen. Och det, så hoppas vi förenas i den här längtan efter det vi tror på när teatern fungerar. Är en känsla av att det är en kommunion, det blir en rit. Det blir en mening. Och det kanske är det han letade efter i Heidegger hela tiden. Jag har antecknat, de som inte har språk, vad döljer de, Heidegger? Ja. Det var därför jag ställde den där frågan till dig. Ja. Jag tittar lite på klockan här. Det här är ju superspännande. Jag vill veta, så att jag vet hur jag ska hushålla mig i minuterna. Finns det frågor i publiken? Räck upp en hand i så fall. För annars så kan vi använda de minuter som är till att... Ja, någon fråga där uppe. Ja, men om det är en då... Eller ska vi ta in dig då? Vi tar din fråga. Ja. Ja. Jag vet inte, jag brukar skrika på så hör alla. Ja. Jag är den där Erik Pöster som citerades från 84. Ja. Jag tror att jag är Finlands mesta Norén-regissör. Så jag kan säga tre Norén-uppsättningar. Både Första slickaren, hans första från 73... Och Moder att döda som en 78 och sen slutar med Bobby Fischer bor i Pasadena 88. Ni ser så mycket som får en att vibrera här. För att det, hans humor, hans musikalitet, hans geniala dialog. Alltså Bobby Fischer, här sitter Chris Avenium som var med i Bobby Fischer längre bort. Jag har aldrig känt mig så mycket som en skådespelare, som en del av arbetsgruppen. Fast jag var det femte julen så kände jag mig som en av dem. Och det var Lars text, det var så musikalisk, det var så rytmisk. Det var som att jobba med Strindberg. Det var lika roligt. Alltså den här texten är så genial musikalisk. Jag skulle vilja plocka bort de här nivåerna om att tala om familjepjäserna. Eller när han talar om, för det finns så mycket djupare bottnar där. Man kan lämna bort det där utanpå verket. Vem fan talar om... Pelikanen som en pjäs om energipriserna. Det är idiotiskt att hänga upp Kaos och grannen med Gud eller Moder att döda eller Natten Langes mor som familjepjäser. Vem fan inte ser hur det var i Skåne 1955 idag? Det är inte det handlar om man spelar Norén. Så jag skulle gärna göra till exempel Moder att döda idag i Moskva. Jag skulle sitta resten av mitt liv i Sibirien för Putin skulle inte klara mig. Den är så stark. Vad fan hänger den ryska bourgeoisien där uppe och låter fascismen ta över hela landet? Kvinnosynen till och med skulle stämma på den ryska kvinnosynen. Ganska illa. Det är någonting, min fråga är att varför är vi så närblinda till klassiker som är kanske 10, 20, 30, 40 år bakåt? Det är bara de här Nobelpristagarna, kanske Miller, kanske Mehmet, kanske Schaffer någon till som vi spelar. Men vi har ordnat tiotals kampanjer för att ta fram ny dramatik där 99% av det är försumbart. Det kommer fram en bra pjäs på varje pjäs som görs. Varför i helvete spelar vi all den goda dramatik som har skrivits under de senaste decennierna i post-andra världskriget? Det är min provokation. Som ett exempel, jag råkar se Wim Wenders Paris, Texas-filmen i tv häromkvällen. Jag blev helt chockad att fan, den här politiskt hård, den här filmen. Jag minns bara från min ungdom att jag såg en helt underbar Nastasja Kinski upplevelse. Kort som en liten gosse, men idag ser jag den som en otrolig beskrivning av den här västländska familjens söndagfall. Helt otroligt. Men, ja, men det är ju ändå så att de spelas ju, de spelas ju igen. Det tas ju upp. Inte i Finland. Nej, kanske inte i Finland, men i Sverige dock. Men, så att, men visst, det är en helt relevant, alltså sann synpunkt. Men jag tänkte då, om vi ska hinna med... Så var det en fråga till? Eller var, ja, där, förlåt. Ja, ju, ja.
Ja, kan jag bara motkommentera att du inte så mycket om din Ryssland-kommentar. Jag har äntligen en jättespännande recension från Mordet att döda från 83 i Vasa. Det var en så kommunistisk eller vänstertidning. Och kontexten är här att den här kritiken skriver att några skådespelare eller skådespelare studenter av Petroskoj eller Petrozavodsk på ryska var närvaro att titta genomgånget, och han har citerat deras kommentarer, och det är jätteintressant att hur de sovjetiska skådespelarstuderande reagerar. Här finns några, jag försöker att simultan översätta det, men de tycker att det absolut, vi måste se den här kontexten med socialistisk realism här som bakkontext. Och här att de var jätte, på något sätt skrämmande beskriver att det språket är så fult och så många karga händelser. Och så sen det här förhållandet mellan fadern och sonen, att det går absolut inte att ställa det sig på det sättet, som jag verkligen tycker att det finns ingen optimistisk hjälte på pjäsen. Vaikka se on hela sosialistiska realismen eller hjältetum och så vidare. Men jag kritiserar den här vänsterkritiker att okej, att om vi ska spela den här pjäsen här i Finland, kunde receptionen vara liksom ganska nära. Men ännu, vi har ju TV som har tränat oss att hålla vad som helst eller olika dekadenta inflytande, tror jag. Och pressen har också skrivit om allt som helst. Men jag tycker att det är jätteintressant den här kontexten, eftersom Petroskoj som finskspråkig teater i Ryssland som såg den här en av de första uppsättningar av Norén. Så det här kommentarer som reflekterar hur många olika sätt kan man tala om realismen, som är ett väldigt stor begrepp. Om vi ska hålla tiden här lite, vilket vi redan inte gör helt och hållet, men så att ni förstår. Men jag hade tanken var att vi skulle sluta här idag med att säga någonting allmänt om arvet efter Norén eller så. Men man kan ju omformulera den frågan för att ta tag i detta, vilket också går snabbare då. Vilken Norén-pjäs skulle ni vilja se uppsatt igen? Då får ni... Så går vi varvet runt, och sen så ska vi sluta faktiskt med en dikt också. Sen är det klart. Ja, vet du, Susanne? Ja. Jag ska ju jobba med en, så att det är den jag kommer jobba med. Och där finns alla pjäser och alla besvärliga figurer. Men jag skulle vilja svara på en fråga som du skrev till mig. Och jag tar mig självsvåldigt rätten att göra det. Att hur ska vi överhuvudtaget... Vi ska inte göra en motsättning mellan... texter, bra texter som finns som kan återanvändas och återspeglas. Och den nya dramatiken. Men precis som du citerar här. De här unga 80-tals sovjetiska männen säger. Så låter föräldrar när det gäller barndramatiken idag. Och det stora problemet med att skapa en ny dramatik för unga människor. Som inte är... filgod och meningslös. Det man skulle önska var att Norénarvet var modet att vara svartsynt och beskriva verklighetens existentiellt. Så är det inte, utan då får man gå till rappen och då får man gå till den moderna poesin, och man ska hitta det som talar till unga människor. Jag tycker det är ett problem att konsthögskolorna inte överhuvudtaget drar in den unga publiken i sin tankegång. Hur ska dramatiken kunna locka när vi å ena sidan har censurrädsla för att det är för allvarligt och för att pappan och sonen inte har en respektfull dialog? Det har man jämt. Det är sånt som jag tänker är. Arvet är ju också nästa generation. Är teatern bara intressant för de vuxna? Eller hur ska den yngre dramatiken få frodas i en sån censurrädsla? Ja, varvet runt nu då. Någon sista kommentar. Välj själva vad ni vill. Om ni vill ha... Ja, har du kommentar?
Ja, jag tänkte också i Finland, Norén har jämförts med först Strindberg och efter honom O'Neill. Mm. Och sen jag tror kan vi kanske tänka på realismen eller naturalismen. Jag tror det var marxistiska litteraturvetare Georg Lukács och Raymond Williams som hade en teori att egentligen är realismen inte en stilriktning eller så en formalistisk stilriktning. Men det är en, heller en världsåskådning, en metod att återskapa världen på scenen eller litterärt på något sätt. Och jag tror att om jag tänker om Norén på 1980-talet, det var extremt i Finland, vi hade Joko Turka och olika futuristklubbar, det var jätteperformativt och kanske var traditionell drama lite passé på då tiden, det fanns så många olika nya impulser. Men ja, det, om jag försöker att lite kontextuellt eller tänka möjliga, hur kommer det att se ut med Lars Norén? Jag tror att han kommer att bli en jätteviktig exempel om det, hur man kan alltid hur ska man säga, han följde efter, om vi hade först hade Strindberg eller realister naturalister, sen 50-talets amerikansk realistisk drama, och efter se 80-tal Lars Norén, och efter han In Your Face i Storbritannien och så vidare. Så en ny våg av realismen. Så jag tror att jag hade ganska viktigt att se i den här kontexten. Och också att som sagt att om vi definierar kontext så Norén som realist, på vilket sätt att han alltid adapterade av olika metoder, autobiografisk eller dokumentarisk och så vidare. Och det är också att realismen är något som utvecklar sig, och det finns inte en sån åtskillnad att realismen är verkligheten pur, men också frågan om att kunna tillämpa nya ifrågasättningar, nya metoder och så vidare. Och det kommer att vara jätteintressant att se ut hur framtidens realismen ser ut, eller naturalismen. Tack, vi fortsätter. Barbro, va? Arvet efter Norén och en pjäs. Jag kan inte välja en pjäs, men jag ser att den enda dramatiken, samtidsdramatiken i Sverige som har getts ut är Lars Norén. Mm. Och till den grad alltså att hans... Så jag tycker att arvet är hans pjäser som vem som helst kan gå och låna på ett bibliotek. Det är för mig arvet efter Norén. Mm. Det här funkar. Ytterligare en sak som förenar Norén och Heidegger, för att nu återvända till det, är att båda två var, jag tror att det är Horace Engdahl som en gång har myntat adjektivet grafomaner. Och en grafoman är en människa som skriver mer än vad vanliga människor förstår att det är möjligt rent tidsmässigt att göra. Alltså i princip skriver i sömnen. Ja, så att Heidegger dog 76, men hans sista bok kom ut förra året. Ja. Och då har det kommit ut kanske två böcker per år sedan han dog. Ja. Och vad jag förstår nu av Sofia och andra så är det en liknande situation vi har framför oss. Att det här arkivet är oändligt. Ja, det kommer dyka upp texter, det kommer dyka upp pjäser, det kommer dyka upp kreativa regissörer som kommer att hitta saker som det går att klippa och klistra och förvandla med tanke på hans egen processuella inställning. Så jag tror vi kommer få se och se fram emot pjäser som aldrig har satts upp. Ja, alltså arvet efter Norén, om man får hoppas, är ju att man fortsätter i den här, alltså för att knyta an till vad ni har sagt, det här nya realismen och vad är realismen nu och så vidare, och rappen och vad tilltalar unga och så vidare. Jag hoppas att när det då har sinat i alla lådor, för nu vet vi att det någon gång tar slut, tyvärr, på i alla fall original, eller ja, som sagt, det som kommer från honom, så hoppas jag att både dramatiken, om det är det vi ska tala om, men också ja, teatern i stort, världen tar med sig det här, det sanna humanistiska sättet att vara realist, alltså att skriva realistisk dramatik med hjärta och med önskan, inte att ställa ut folk utan att förstå folk. Det önskar jag
att det ska bli arvet. Att han verkligen har gjort ett avtryck i det som inte tar slut med honom, utan att det får fortsätta. Så att vi kan tillsammans förbättra i alla fall den omvärlden, vår direkta omvärld runt omkring oss. Och sen skulle jag personligen vilja se, det här är nu en helt privat önskan, att för mig, jag har ju bara, jag vet inte, för jag kan inte sånt, hur många gånger personkrets har satt upp efter det. Men för mig och många med mig så har ju den pjäsen blivit synonym med den uppsättningen. Och det tycker jag är tråkigt. Jag skulle vilja se hur blir den nu, idag. Och vad är pjäsen, vad är det som är pjäsen och är inte uppsättningen, så att säga. Det skulle jag tycka var väldigt. Håller med om det. Irene, har du någon? Nej, jag har absolut inte. Jag har inte era kunskaper. Ja. Jag kör ju bara mjölken liksom. Ja. men det är klart att jag som skådespelare, om någon skulle trycka mig upp mot väggen och säga, vilka är de största dramatikerna i Sverige? Då säger jag, det är Lars Norén och August Strindberg. Ja. Så, det är ett arv så gott som något. Och vi ska sluta, jag kan ju då säga, arvet är ju också, vilket jag började med att säga, såklart poeten Norén. Missa inte poeten Norén. Och vi ska nu avsluta allt detta med en kort liten dikt ur Stoft, en sen diktsamling som kom 2016. Varsågod Irene. Kvällsstilla. Nu vilar äntligen dagens förintade tid. O mitt barn, vad jag saknar dig och dina systrar. Hur vi än går baklänges in i slutet och ser det underbara förgångnas verklighet framför oss. Den som tränger upp som vore den en väg genom stenig mark. Och bland alla som stoft virvlande människoströmmar lösgör jag mig i ditt ljus. Allt tätare. Fri från det generösa våldet. Tack. Tack Irene och tack till er alla och tack till er.